Välkomna till ännu en watchalong med Sidekick. Den här matchen för kvällen är ju en ångestmatch mellan Sverige och Slovenien på Friends Arena. Där det krävs en vinst av Sverige för att inte åka ur grupp B och hamna i grupp C med länder som Färöarna och så vidare. Så det är mycket som står på spel. Vi ska ju tävla i Sidekick, och för er som inte vet vad Sidekick är, så det finns där appen finns. Annars har vi också en QR-kod som ni kan scanna av så ni kommer in på appen direkt. Jag ska berätta mer om hur spelet går till, men först så tänkte jag presentera mina egna sidekicks. Brian? Ja. Du kan slappna av lite, jag lovar. Bro, jag sitter, han har nyss tränat. Jag försöker. Nej, det är sant. Men hur är läget? Jättebra. Det är första gången du är med i ett sånt här sammanhang och i Watch Along. Hur är läget? Jättebra. Haft en bra dag. Kommer hit och kör en debut liksom. Mm. Det känns jätteroligt. Ja, men det är kul, för det är lite konceptet här som jag ska köra framöver på landslag och CL. Det är så här, jag ska bjuda in lite vänner, vi ska tävla i Sidekick och ha det jävligt gött. Och sen ska jag få se i slutet hur många av mina gäster jag har slagit. Mm. Jag har torskat 2 i rad nu, så jag har mycket att leva upp till. Men det är 3 i rad idag. För de som inte vet vem du är, alltså hur skulle du presentera dig själv? Okej, jag är 28 år och hållit på spelat fotboll på fotboll hela mitt liv i princip. Och har du någon favoritlag? Hela familjen är interistas. Ah. Så att man är ju nästan illa tvungen från barns ben för jag att förstår. Laget. Ja, men det är bra. Du är polare till Nadji. Precis. Nadji har ju varit med här förut, men för de som inte vet vem du är, kan ju du få presentera dig själv. Ja, Nadji, 30 år nu, tyvärr, höll jag på att säga. Arsenal-fan, älskar Premier League, älskar fotboll. Halv fransos, halv algerier, så Benzema och Zinedine Zidane nära hjärtat. Ah. De fick du in, men inte de dåliga algerierna. Finns det några sådana? Han nämner bara de bästa. Nej. Men som sagt, det är ju Sverige-Slovenien vi ska kika på. Och förra gången vi satt här, då var det ju Sverige-Serbien, eller Serbien-Sverige. Och det var en ruggigt deppig historia. Ja. Det började ju bra med 1-0 och man fick lite hopp som bara vändes till någonting fruktansvärt innan halvleken ens var slut. Men vad tror ni, eller vad tror du, Brian, om kvällens drabbning? Nej, Sverige kan inte förlora ikväll. Så jag kollade lite på startelvan och de kör ju offensivt. Och jag tror på Sverige, hemmaplan och Kulusevski och Quaison på topp. Det känns bra. Mm. Ja, han gör ju 4 förändringar från förra matchen. Och det är ju just en av de nämnda, Quaison, som kommer in istället för Gyökeres. Tycker du om det då? Alltså kul att Janne har vågat gå utanför sin comfort zone och våga spela 4,5 offensiv spelare. Det känns som att han har läst allas Twitter-feed här. Vem är den halva? Ja, men det är väl Kristoffer Olsson skulle jag säga. Han har inte jättemycket att bidra med defensivt kanske, men det ska bli kul att se om det här klassiska 4-4-2 med lite offensiv twist kan ge en seger mot Slovenien. Vi slog ändå dem med 2-0 här i våras, så att nu är det hemmaplan också. Ja, precis, men det är, alltså, kollar man på Sveriges siffror, det är ju sorgligt. Senaste 10 matcherna har vi 3 segrar, men bara 2 av dem är inom 90 minuter. Och här krävs det ju en seger. Hur har vi hamnat här? Hur har vi hamnat att vi slåss mot en avgörande match mot Slovenien om en sista plats i grupp B och inte åka ut i grupp C? Alltså, är det möjligt att den ska gå till på det här sättet? Att vi ska vara här med det här laget? Så här, vi har ju alltid en grund att stå på. Det är ju försvaret. Och i många år vi har ju varit kända för det. Men vi har tyvärr inte haft försvaret på sistone. Nej. Så att, där har vi faktiskt varit svaga. Mm. Ja, det är exakt. Det är väl varit det som har varit absolut bäst. Liksom, om man ser tillbaka på VM kanske, och Granqvist och sen Victor Nilsson Lindelöf. Det har alltid varit de som har varit lite fanbärare i laget. Granqvist. Liksom. Ja, men vadå? Han slog in 3 straffar och man stod och sjöng hans namn i 2 veckor. Liksom, så att, nej, det är som sagt, jag tror att det är lite lose-lose situation för Janne. Det är antingen avskedsfest eller så blir det några veckor senare. Känns som att man har gjort sitt och
Det hade varit kul med kanske lite nytt blod och ja, lite ny energi i landslaget som anpassar sig efter de här utlandsproffsen som vi har. Som Kulusevski, Langa etc. som spelar lite mer annorlunda fotboll än det här sterila 4-4-2 som vi har fått se sista 10 matcherna här. Mm. Nej, men jag hör vad du säger, men vi gör ju den här watchalongen spelet Psychic. Och ska beskriva lite mer vad Psychic är för er som inte har varit med och spelat. Brian, du kan försöka hänga med lite här. Det är i alla fall absolut. Så här, det kommer 9 frågor på första halvlek. De kommer med 5 minuters intervaller varje fråga. Och man har dryga minuter på sig att svara på de frågorna. Flest rätt vinner potten. Och idag har de också en alla rätt pott som följde med från Serbien. Eftersom det var någon som plockade 9 rätt då. Den är på 12 800 kronor ish. Har jag rätt där, Nadji? Ja, exakt. 12 824 såg jag där. De där 24 kronorna är viktiga. Viktiga 20-lappen där. Men hur man går med kanske man undrar. Ja, vi har en QR-kod uppe i bild tror jag. Jag vet inte exakt vart jag ska peka eller vart det ligger. Men jag tror det är någonstans där nere ja, kanske. Nej, jag vet inte. Men i alla fall, det är bara att scanna den QR-koden. Så ska ni komma till appen Psychic. Och där kastar man in 50 kronor per halvlek. Om man vill vara med. Vi kommer vara med båda halvlekarna. Så om man vill utmana oss. Eller utmana sina vänner. Eller alla andra. Exakt. Så där ute. Så är det bara att vara med och hänga med och göra det. Men tänk på att man måste vara 18 år. Och stödlinjen.se finns för de som har problem. Men är vi inte lite sugna på den där alla rätt spotten? Jo, det hade varit nice faktiskt. Oh. Jag har inte ens varit nära. Jag ska säga så. Jag har varit alltså iskall. Vad är det närmaste du har kommit? Men nu minns jag. Alltså jag har ju fått 8 och 7 rätt. Men här, watchalongen som vi har kört här. Har det varit. Jag har varit lika svag som landslaget kan man säga. Ja, det är alltså, riktigt. Det du säger med andra ordet. Ispinnes. Under the lights. Då levererar du inte. För er som. Alltså folk känner inte Brian. Men Brian Dicusin var ju här förra veckan. Luciano. Futsal-proffset, futsalskommentatorn. Den i familjen som ändå lyckades lite med fotbollen får man väl säga. Absolut. Du havererar ju i division 6 nu. Ja, men det är inte i fyskan. Vilket lag? Nej, det heter Kassi. Kassi FF. Jag har till och med tagit med Nadjo och protränat ett par gånger. Ja. Han platsade inte. Men du vet, vi har ju ett inslag här varje fredag. Mm. I ett program som heter Fotbollsmorgon. Där rankar vi i Sveriges sämsta division 6-lag. Mm. Och är ni där? Kommer jag behöva nämna Kassi och ringa upp dig? Nej, det tror jag inte. Vi har vunnit på systerna så att det känns bra. Alltså, de här lagen snackar vi om att de är ungefär 0-140. 3 målskillnad och så. Okej, nej. Var ligger ni i serien? Vet du vad? Jag tror att vi ligger i mitten någonstans. Ja, men det är bra. Vi har ju varit upp och offsatt där vid division 5 för något år sedan. Så att, det är jobbigt, så måste man börja träna i veckan. Ja, men exakt. Då måste man hålla igång ett par gånger i veckan. Det är sexy för alla som. Sista 3 matcherna lägger man sig alltid, så man slipper börja träna tisdagar och onsdagar. Exakt. Man gillar ju att spela match på träning och så är det en match på helg. Men Dicusin fick ändå 6+4, alltså 10 rätt totalt. Okej. Slår du det? Alltså 10 rätt av 18. Ja. Det kommer jag göra. Jag har slagit honom i allt vi tävlar om. Nej, men jag gillar det. Alltså, jag gillar att man gillar självförtroende. Alltså det gör jag, absolut. Och Nadji, du då? Nej, men för mig känns det bra. Jag har ju varit med här 3 eller 4 gånger och vunnit varje gång. Så jag tänkte fortsätta på den streaken faktiskt. Ja, men nice. En ny grej som vi kör från och med den här watchalongen. Det är att jag kommer på ett internbett mellan gästerna. Okay. Om första halvlek, den som får minst antal rätt av er. Ska då i andra halvlek sitta med sitt rivaliserandes lags matchtröja på sig. Så ska bara hämta de här. Såg du att han exkluderade sig själv ur bettet här? Aha. I och med att han har förlorat varje gång i studion. Det är bara för att det finns ingen Bayern eller Djurgården-tröja. Det finns ingen XL-tröja. Det där, men till Arsenal-supporten Nadji, då har vi en sån här fin bland det finaste man kanske kan bära, en Liverpool-tröja. Ja, det känns bättre än Spurs. Och till Brian. Du är inte jättedjurgårdare, men du har jobbat väldigt mycket med Djurgården. Så då har vi en fin AIK-tröja till dig. Mm. Så den som får minst antal rätt av er får ju smörja på sig en sån här till andra.
Jag lägger dem där lite fint så att ni kan right. hänga med här. Ja, den är fin. Jag menar ju Brian, du såg, har du sett bilden på landslaget när de tog en fotografering här och hade på sig sin moderklubbslag? Fanns ingen Djurgården, fanns ingen Bayern. Dock var det en bajare med, men han vägrade ha på sig den, så han tog nästa klubb. Men vi ska inte nämna några namn här. Men det, snälla nämn namnet. Han är Karlström. Han är uppfostrad i Bayern. Men han har ju tagit SM-guld med Djurgården, så han vägrade ju ta på sig den där Bayern-tröjan. Fullt förståeligt kanske. Men så går det i alla fall. Har du några funderingar kring spelet? Har du några tankar och någon så här, hur borde man tänka? Eller kör bara, eller... Man måste ju titta på matchen och hänga med. Jag testade ju någon gång och det gick väl ganska bra. Jag tror jag hade 5-6 rätt på någon halvlek och sen så fick jag något att göra. Men jättekul koncept. Mm. Nu är det ju lite, alltså spelet har ändrat sig lite, vilket är till det positiva. För jag kunde också ibland tycka att, du vet, nej, jag var helt inne i matchen så hann jag inte svara typ det jag ville. Jag koncentrerade mig på att svara så sent som möjligt. Exakt. Ifall det var någon frisparksfråga och så glömde jag, så blev jag lack. Men nu har ju, efter första frågan är stängd och då kommer alla frågor upp, alltså fråga 1-9, då kan du se alla resterande frågor. Så då kan man gå in och... klickar de svaren som man tror är mest logiska. Och så har man kvar det svaret om det inte är så att det sker någonting i matchen som gör så att man vill ändra. Så då kan man ju göra en kupong och bara luta sig tillbaka om man känner sig säker på den. Sen kan man ju alltid gå in och småändra sådana saker. Så det är i alla fall bra. Det tycker jag om. Det brukar jag göra. Jag brukar gå in och klicka i alla fall alla. Och sen går jag bara in och småändrar de detaljerna som jag... har. Men du har ju här uppe på skärmen första frågan. Och du var ju lite inne, eller ni båda var lite inne på det, att Janne ställer ju upp väldigt offensivt, eller med många offensiva spelare. Första frågan är, kommer Sverige ha ett avslut på mål första 5 minuterna? Ja eller nej? Spontant har jag ju redan tryckt i ja till och med. Och det var ju lite du avslöjar det här för Brian direkt. Ja, men alltså det är okej. Jag kan dra den analysen. Som jag sa innan, 4,5 offensiv spelare. Jag tror att Sverige behöver visa att man är med i matchen på en gång här och vinna de fansen som kommer dyka upp på Friends idag. Jag vet inte hur många det blir. Men svag publiksiffra. Ja, det är hemmaplan. Man måste vinna så framåt. Ja, men du tänker att de går full fart framåt. Men alltså, då ska de också få ett skott på mål. Jag var inne och kikade lite här i statistiken mot Serbien. Då, och det var ju skralt med skott. Ja. Det var ju 3 stycken på hela matchen. Exakt. Men du tror på andra bullar här mot Slovenien. Ja, men Serbien var ju lite annorlunda. Vi ser ju det i bilden nu. Vi blev ju mitromatiserade av Mitrogol där. Och vi inledde ju ändå matchen med att göra 1-0. Så inledningen har inte varit katastrofal utav Sverige. Men Slovenien då? De går ju vidare här på kryss. De parkerar ju bussen, tänker jag, första 5 minuterna. Det sista de vill ju släppa in mål första 5. Mm. Då parkerar de ju bussen. Och de kommer ju inte tillåta att Sverige ska skjuta något skott på mål. Nej. Jag håller inte med Nadji där. Jag tror ju att de börjar ungefär som förra matchen. Det är bra. Det blir lite lång boll här i början och sen så studsar den och sen så kommer man inte riktigt till. Okej. Så ett ja och två nej här. Ja, men alltså, jag tror ju på Nadjis, alltså, filosofi att de måste ta fram ett annat självförtroende och måste gå framåt. Men jag tror ju samtidigt att Slovenien kommer parkera bussen så länge de kan. Mm. Och då kan ju första 5 minuterna bli lite... sega. Ja, kanske. Så, men det är där jag är och snurrar just nu. Jag är inne på ett nej på den frågan, om jag ska vara ärlig. Men, vad tror de där hemma? Har ni någon bra analys på hur inledningen kommer att se ut eller ska vara? Ja, men får ju kika. Som sagt, det finns en QR-kod för alla er som vill vara med. Yes. Det är bara klicka på den och så kan man haka med i första halvlek om man vill och sen kommer vi öppna upp för andra. Eller man kan gå med i båda halvlekarna direkt, men primärt första halvlek som vi är här och det är ju här grabbarna har sitt sköna lilla internbett. Men har du varit på San Siro förresten, eller Giuseppe Meazza? Ja, men det har jag. Första gången var jag 13. Mm, vad såg du då? Minns du någonting? Jag såg Inter Roma. Vad slutade? 3-3. Var det när Totti gjorde det där frisparksmålet?
Nej, det var nog före min tid. Det vilka var det som lirade inte då? Vad var det för? Det var ju Zlatan, det var det var till och med Crespo. Okej. Okay. Ja, var det här guld? Tog de guld då? Eller var det året innan Mourinho kom va? Så kan det vara. Ja. Då vann de. Det var så. Ja, just det, sen vann de i Champions League mot Parma efter sista matchen och sen drog just han till Barca. Han var skadad, ja. I to gick det inte. Just det, just det. Om det just är den nere, jag vet inte. Ja. Ja, men det känns ju som... Fan, är det så länge sedan? Alltså, ja, men nu har vi faktiskt Brians kusin i chatten. Jag gjorde misstaget att tro på Sverige första fem och Serbien. Gör inte om misstaget. Ja, jag tror det var många som tänkte så. Så han är ju inne på nej här. Det, den är ju glasklar. Men om man läser Luciano rätt. Nej. Men du tar ju honom i allt. Så du borde ju svara ja här då om han är inne på ett nej. För han har ju alltid fel, säger du. Nej, där håller jag med honom. Det är de andra frågorna som blir avgörande. Ja, när du ser på läktarna, det är ju... Ja, det är ruggigt glest alltså. Man vet att det är svårt när... Okej, nu har jag polare och sådär som lirar i landslaget. Men när jag har fått typ fem frågor, tja, vill du med på matchen av sådana som jag inte ens brukar gå på landskap igen. Då vet man att det är ingen som vill gå. Det finns ingen som vill ha biljetterna, du vet. Man har ju fått blivit träffad av den här... Och jag tänkte så här, ska jag gå eller ska jag sitta här? Jag bara, fan, jag sitter hellre här. Tråkigt att sitta där i kylen och se på det där. För när Slovenien är 1-0, då blir det ju deppigt. Ja. Då blir det ju oerhört deppigt. Hoppas att Sundgren gör en bra match idag också. Han har ju haft två... Riktigt... Han spelar inte. Han spelar Joel inte idag. Okej, han har haft två riktigt jobbiga veckor där. Ena mot Mbappé och andra mot Mitrovic. Det är ju inte de lättaste anfallarna att möta en mot en. Alltså. Nej, det kan man ju lugnt säga. Men de säger att vi fortfarande har fotbollsmorgon som titel. Som titel. Ja, det är sånt som händer. Det är inte Filips fel. Han kommer bara in och roddar här sista. Du vet, alla bygger Formel 1-bilen. Sen kommer ju bara föraren och kör. Och det är ju Filip. Så man kan inte skylla på honom faktiskt. Men ja, men som sagt. Det är här vi är. Det är dryga 10 minuter kvar tills första frågan stänger. Vad har ni annars för relation till landslaget? Följer ni dem mycket eller... Eller är det bara mästerskap så att säga? Eller? Jag skulle väl säga att jag har följt landslaget så mycket jag bara kan. Sen så för mig dog väl det lite grann när Zlatan slutade. Men sen har det varit jättekul att se Alexander Isak. Det har varit kul att se Kulusevski. Det har varit kul att se VM. Jag var själv och såg alla Sveriges matcher i EM 2016. Mm. Jag åkte ner till Frankrike och tittade på tre matcher och såg inget mål från Sverige i tre olika städer. Så det var ju lite dålig return of investment på den biljetterna. Men det var ju i rätt land så att säga. Franska Rivieran. Exakt, det gick och ha kul innan och efter så att säga. Ja. Mm. Nej, men jag var faktiskt där. Det var ju du som löste, det var din polare som löste biljetter till oss. Johan, ja, exakt. Mötte han på den där kända gatan i Nice, vad heter det? Place des Anglais. Är det så? Ja, vi bodde precis där. Kom en snubbe med så här smutsiga shorts, linne och foppatofflor och gav oss, du vet, biljetten till. Med en liten sån här väska. Jag bara, fan, jag bara, kan du ta på dig en t-shirt eller någonting? Nej, men så var det i alla fall. Exakt. Otroligt dåliga biljetter, men vi åkte ju dagen innan. Mm. All så right. Det var ju etage 3. Den här Maffia Arena där nyss. Den var ju nästan helt... Den var jävligt ny, tror jag. Exakt. Allianz Arena som de har byggt där är ju... Det är ju de har storsatsat på sitt lag. De har ju värvat väldigt mycket före detta toppspelare nu från Premier League. Det är ju Ross Barkley, Aaron Ramsey som har gått till Nice. Och de har investerat bra i den franska kuststaden. Kul för franska ligan. Ja. Och som du sa, det är Maffia Arena. Ja, den var mäktig faktiskt. Det var ju Zlatans sista match också. Mot det skulle ju vara det. Alltså, det var ju därför jag åkte. Ja. Min polare bara, fan, ska du gå och se Zlatans sista landslagsmatch? Ja. Jag bara, okej. Och liksom, när vi var där och efter matchen var, då var det ju de belgiska supporterna, Belgien vann den matchen. De började skrika Zlatan, Ibrahimovic. De började, och så liksom så här, för typ tacka honom för hans år i svenska landslaget. Mm. Så jag kan ju upp som gubben i lådan här igen. Men... Ja, exakt. Så jag har inte sett hans sista match. Det var lite kul. Johan där, vår polare som vi snackade om. Han slängde ju över ett så här VIP-pass till mig som av någon som inte skulle komma. Och på det här VIP-passet så står det Will Smith. Som jag drog på mig. Och sen så fick en liten lunchplats. Då satt du med min bror då? För att han skulle vara där med Joel. Mycket möjligt. Så jag satt bredvid Joel.
Och så skulle Will Smith komma med Joel för de hade någon filmgrej tillsammans. Men han dök inte upp. Så bredvid mig så dök Mino Raiola upp och det var så jävla ballt. I Stone Island-tröja och solglajer. Där satt min storbror Mammut. Ja, okay, han var där med Joel. Just det, just han är skådis. Snackar du med honom? Med Mino Raiola? Nej, fan, jag är bara avguda. Det är, alltså, inget att komma med. Jag hade ju snackat med alla. Men det är bara jag. Men ja, det var... Häftigt, men det var liksom, är det det senaste liksom mästerskapet du var på med? Så. Ja, jag var inte i Ryssland och senast så var det ju pandemi för mig så att jag kom ingenstans tyvärr. Men ja, Qatar blir det inte heller, men efter det kanske. Ja, verkligen. Hade ni dragit i Qatar om det var, alltså, om det var på tapeten? Nej, jag är lite sugen, det är väl USA-Mexiko nästa VM va? Och det känns ju som en lite roligare grej. Det känns ju som en dunderresa. Ja, verkligen. Det känns ju som men det måste vi göra. Ja, exakt. Det är men jag vet ju, såhär, jag har ju varit i Dubai och sådär. Och sen har man ju hört all skit om Qatar och vad som händer där. Jag är inte jättepolitiskt insatt sådär. Men jag tycker att hela grejen med ett mästerskap är ju inte bara... Det är inte matchen för mig. Utan det är ju allt runt omkring. Festen på gatorna och allas camps och sådär. Men jag vet ju att Qatar är ganska... De har ganska hårda restriktioner på vart man får dricka och inte dricka. Mm. Det ska ju vara tillhörande hotell och så vidare. Så det är liksom så här, du kan inte bara gå på gatan där och gå med en bärs i handen. Nej, det är strängt förbjudet. Och jag vet inte om de kommer... tygla det här på något sätt. Ja, de har ju faktiskt flygit in 10 000 turkisk kravallpolis till Qatar. Så att alla huliganpoliser som brukar hålla koll på Galatasaray, Fenerbahçe, Besiktas kommer regera på gatorna i Qatar. Så ja, ska ni ner dit så rekommenderar jag att inte plocka upp en bärs på bar gata. Alltså. Det är väl tråkigt. Ja, det är, man får väl förhålla sig dit, till seden man kommer, eller? Ja, det får jag får påminna igen då om Psychic, spelet som gör en fotbollsmatch ännu roligare. Och det här kan ju också bli en deppig historia, precis som vi var inne på mellan Serbien och Sverige. Ruggig ångest. Så ja, in och var med oss här i första halvlek. Utmana oss här i studion. Vi ska utmana varandra och det har inte gått så bra för mig sist. Men nu känner jag mig het. Jag känner mig i form. Jag känner att det är idag i dagen som jag lyckas. Så ja, för er som inte vet vad Psychic är så finns den där appar. Finns det bara ladda ner och så swishar man in 50 kronor via BankID. Och så kan man vara med i första halvlek. Och sen kostar andra halvlek också 50 kronor. Så var med i båda om ni kan. Det kommer bli kul. Och som sagt, alla rätt potten är ju på 12 820 kronor, Nadji. Så den som får 9 rätt kan alltså vinna 12 lök. Ja. Och det var någon här förra veckan som tog alla rätt potten. Riktigt bra jobbat måste man ju säga. Och nu är den ju upp igen här på 12 800 kronor. Så om man är ensam vinnare så tar man hem hela potten. Annars så, Brian, du och jag kan ju dela om vi får 9 rätt eller... Absolut. Exakt. Bjuder vi Nadju på någon lunch då om vi vinner? Ja, det blir bord på Spybar, eller hur? Vi stannar inom gruppen. Det här är så roligt. Bara för att du nämner det där. Ja. Vi kör ju mycket fantasy i Premier League. Mm. Vi snackar alltid om det. Och... Nadju är min coach där. Är det sant? Jag är hans coach. Det är så det börjar. Brian coachade mig tills jag så vann våra internläger. Exakt. Nej, det är sant. Vad roligt. Vi måste kolla på poängen. Jag har bättre poäng än Nadji, min coach. Ja, det var svår säsong. Men förra säsongen snackade vi om det så jäkligt. Verkligen, jag hade ju jättetur. Jag lyckades ju pricka in 2 hattrick i rad på kapten. Jag vill bara säga, chatten har ju varit inne och röstat. 35% tror på ja, 65% tror på nej på fråga 1. Om Sverige kommer att avslut på mål första 5, ja eller nej. Ja, det är dryga 5 minuter kvar tills frågan stänger. Mm. Just nu har jag klickat i nej. Mm. Men jag kanske får vi en hint om vem som börjar med bollen. Kanske, du vet, man kanske får... Jag ändrade ju mig i sista sekunden förra gången. Och då hade jag ju tog fel. Jag vet inte varför jag ändrade mig. Du menar första frågan? Ja, jag ändrade mig i sista sekund. Och så var det ju absolut inte så. Det var det ju tvärtom. Nej. Som jag hela tiden trodde. Sen vill jag ju att Sverige ska gå fram. Jag vill ju att de ska bomba på från början.
Men jag känner ju spontant att det måste vara Foppa eller Kulusevski som får bollen här då i början och dra på ett litet långskott direkt. Ja, bara vi in och visa direkt att man är med från start. Ni vet den här klassiska hockeytacklingen från första bytet liksom, bara markera att man men är... Men tänk, skottet kan ju fortfarande gå utanför. Ja, det är ju så, det är ju så. Så det är det då, jag tänker att de kanske drar framåt. Ja. Den behöver inte, den ska ju träffa mål alltså. Ja, det är ju det. Det är det som är klivet med sidekicket. Ja. Men jag är faktiskt också, inte ändra mig, men jag tänker att jag håller i mitt svar här tills jag har sett vem som vinner slantsinglingen. Blir det, är det Sverige, viktigt? Det är viktigt, tror jag, vinner Sverige med boll så tror jag att man har rätt energi. Ja, men kolla på det blir den där långbollen de här, i början. Åh, ja. Oh, kolla på, aj, aj, aj. Eller Sean Soglajer och hörlurar. Ja. Vad cool hon var. Men du ser ju slovenerna, de är här för att ställa upp muren. Va? Ja. De är ju här för en sak. De ska bara grisa. Ja, de har ju muren i mål också. Det får vi inte glömma. Det är ju Jan Oblak som står. Så att, Det, så har, jag har inte varit inne och kika, men vad har de för gäng i? Förra matchen, så efter, direkt efter avspark, så hade ju Sverige en lång boll direkt. Ja. Du har ju rätt om det där. Mot Serbien, precis. Du har ju rätt om det där, Nagy, att myntkastningen kan avgöra en hel del. Alltså, förra frågan var, kommer Sverige ha 10 pass inom laget första fem? Precis. Och jag bara, det tog nej. Men så satt jag med Panos Dimitriadis och din kusin Luciano som spelar fotboll. Och de bara 10 pass, det är enkel, lalala. Så jag ändrade mig på att hänga med de här. Och de hade inte ens 3 pass inom nej, laget. Det var 1-2-3 långboll, 1-2-3 långboll. Det är sant. Så jag bara... Nu ska jag gå på min magkänsla. Den har ju sagt nej från hela början. Det är ju så, det är inte City. 10 passningar kan låta lite, men det kan vara ganska mycket i sammanhanget också faktiskt. Ja, det är mycket. Det är mycket för Sverige. Men vi har 3 minuter till spelstopp, eller tills första frågan stänger. Så för er som inte har gått med, gör det. Utmana oss. Och jag får höra att alla rätt potten är nu över 15 000 kronor. Mm. Kul. Uff. Aj, aj, aj. Det... Jag känner att den är min. Första frågan är 15 000 kronor viktig. Då kan jag säga så här, vinner jag alla rätt potten själv på 9 000, eller alltså på 9 rätt själv, och tar hem de här 15 000. Den som får näst flest rätt och är först snabbast in i min DM, den ger jag 5 lax. Det räcker. Yes, oj, oj, oj. Kom ihåg det här. Kom ihåg det här. Ja, det kommer ihåg. Klippa det här, honom alltså. Så, men då måste man vara med. Då måste man ju visa att man har varit med om man har fått 8 rätt. Okay. Och sen klimmar det, då får man fem. Men statistiken säger att du inte kommer få det, eller hur? Ja. Alltså, det är mycket som talar emot, absolut. Det är, så är det ju. Men generöst. Men den är jag inne på. För man, då vill man ju att någon ska vara med här. Ja. För då vet man att den personen kanske hör mig säga vad jag ska välja i sista frågan. Och kanske 8-8. Mm. Tänker så, kommer ändå få 5 laxar. Jag är snabb i DM. Så. Min spontana reaktion är att det inte alls är allt för dött på Friends. Det dök upp folk här från... Kanske det, men det tredje etage är ju stängt. Ja, ja, men det är väl på Gnagets matcher också, eller? Va? Det är väl på Gnagets matcher också? Jo, men på Gnagets matcher delar de ju inte ut gratis biljetter. Halva Sverige är ju sponsorer. Så. Men här har vi 11:an. Olsson, Jolansson är ny. Mm. Karlström är ny. Isak har gjort det. Quaison är ny. Och vem mer är ny? Olsson också. Mm. Det var ju Kajus där på mitten. Ja, men intressant. Det, det är en OK startelva liksom. Det... Så är det ju. Men, Vem tror ni gör mål för Sverige då? Men Forsberg på straff känns väl rimligt. Mm. Har du ändrat nu till nej? Jag håller mig till slantsinglingen. Alltså vilken fegis. Du har ju bara 30 sekunder. Alltså vilken chicken han är. Ta Jani, de kommer träffa mål garanterat. Han kör safe, Nadja. Kolla nu, det är 30 sekunder kvar. Ja. 30. Ni vet hur det är. 25, 6, Nadja. 30 omgångar av 38. Va? Oj, det där är viktigt. Exakt. Hinner du se, Nadja? Hinner du se? Hinner du? Hoppa. Vad väljer ni? Börjar med. Han börjar väl sida. Sverige med boll. Oj, då träffar de i mål. Det blir mål också, Nadja. Va? Nu stänger det för första frågan. Och vi ska ta igenom det här ångsten. Men alltså så här. Jag vill ju absolut ha 9 rätt. Men jag vill ju också absolut att Sverige ska faktiskt vinna den här matchen. Mm. Det är alltså hur... Så här. För att liksom så här. Vi vill ju spela ett EM. Och vi vill ju de här grejerna. Och då kan man inte hålla på
och spela Nations League mot Färöarna och såna här klubbar. Det måste vara ett par bra länder med. Vi var ju A och åkte ut och nu är vi B. Vi ska hamna liksom i C-gruppen. Det är ju pinsamt. Så. En rolig grej där du nämner Färöarna. De har ju faktiskt möjlighet att ta sig till grupp B till och med. Så vi skulle ju vara det enda förlorar vi eller kryssar idag så det är det enda laget från Norden. Hur säker? Ja, och då pratar jag alltså Nations League så blir man ju rankad i olika divisioner. Nations League-reglerna är inte jättelätta att hålla koll på. Förlorar vi eller kryssar vi idag så kommer Sverige vara det enda laget i Norden som inte kvalificerar sig. Färöarna är ju trea i grupp C. De kan inte gå upp. Men till nästa omgång. Till nästa år så här kommer skottet på målet. Här kommer skottet på målet, Nagy. Direkt då på börjar då. Bort med bollen. Kolla. Här är tranquilo. De är ju så, vad heter det, skottsugna. Slovenien är ju inte helt ofarliga framåt. Vad har de ju där framme? Nu. Sesko. Ja, men de vill inkast högt jagat upp här. Jagat av hela Europa här nu. Är det Leipzig eller Salzburg han spelar? Salzburg. Nej, Red Bullare. Brian, nu kan du gå in på luren och så kommer du kunna se fråga 2-9. Men det är precis som du sa, Nadja. Alltså, Sverige kommer ju rulla runt boll. Och kommer söka sig framåt. Vad tog ni nu då? Vad valde ni nu? Jag spelade safe och tog nej. Men va? Det kom igen, kom igen! Jag tog ja! Vissa! Han gör en fan basten alltså. Oj, men det här är bra för alltså, det gick utanför, det är superbra. Nu går lite tid. Jag menar liksom från start. Men nu ser man att Slovenien är inte med från början. Alltså, de har inte den här muren som vi pratade om. Så det, han har ju till och med lite ytterskruv på den där. Bra självförtroende där. Men det var det här vi var inne på lite. Då kommer vi börja med att ta sådana här skott. För de måste ha lite självförtroende. Ja. Och Slovenien kan inte hålla bollen i ens 2 minuter. Men frågan är... Relativt hög press av Slovenien nu, ska vi se. Ja. Kan man få upp en matchklocka, Filip? Semester idag. Ja, men det är inledning. Perfekt. Tobbe, nu ska det vara en matchklocka. Där har vi en man som sitter löst, Jan Andersson. Och men andra frågan också. Kunna kika på. Ja, men det är 3 minuter kvar. Men andra frågan finns där. Det är så jobbigt tycker jag när det är 4 alternativ. Då det ska vara 2 alternativ. Fram till fråga 5. Då är jag nöjd. 4, då kan jag inte bestämma mig riktigt. Kom igen. Har någon koll på hur det har gått för Quaison i... Är det Saudiarabien eller Qatar? Nej, han ler varje 25:e. Det är det enda jag vet. Men vi kan väl hoppa in på fråga 2 då. Som är hur många inkast kastas? Yes. 0, 1, 2, 3 eller fler? Under perioden 5 minuter till 10 minuter. Och det gäller ju båda lagen. Vad tänker du här då, Brian? Ni har väl inte inkast? Vad jag tror. Har ni inkast i Division 6 eller lägger man ner båda? Sluta! Det är inte futsal, men... Nej, jag tror att det blir nog en. Ett inkast. Men jag känner här spontant så känns det som att jag har sett 2-3 inkast. Ja, ja men exakt. Det känns ju som en sån match. Ja, men precis. Man vet ju inte. Men, här är det bara chansen. Det är en jättesvår fråga. Exakt, som du sa i början, så många alternativ. Ja, det är ju lite svårt när det är så här, när det är många alternativ på en fråga som inte... Alltså, som det finns ju ingen jättelogik i svaret. Liksom. Men det här är bra. Slovenien ska ha bollen. Frispark, domaren. Gör så frispark. Ta det lugnt här. Varför spelar de igång den snabbt? Jag tog för övrigt. De vill ju att sidan ska gå för övrigt, ja. Att Sverige kommer att ha avslut. Nu oj. 30 kvar. Har du ändrat sig? Så du gick emot det. Ja, men jag tog det. Myntkastet avgjorde. Alltså. Aha, okay. Aha. Vad har kusinen lagt där? Luciano, han kanske, om man sitter och tittar. Han säger för det. Han ju avslöja i chatten. Men så du har alltså jag här. Du går ut... strongt. Det här det är så fint att se. Ja, rulla runt. Så, ta det lugnt, Oblak. Ta det lugnt. Säger det. Det är muren här, första 5. Ingen överdriven press i Sverige. Det är det här som också är lite jobbigt, att man sitter och jobbar lite i Slovenien här första halvlek. Mycket bra.
Så jag spelade inte så mycket med hjärtat här första frågan. Men andra frågan stänger ju snart. Hur många inkast kastas? 0, 1, 2, 3 eller fler? Ja. Här är ju frågan vad man ska välja. Som sagt, nu är bollen i spel rätt mycket så att jag ser inte många inkast hända nu. Väl då? Jag har valt. Mm. Men vi kan ju också plinga in. Det kan du göra på en gång då, Filip. Jag och Nagy har ett rätt var. Och Brian har noll. Så han börjar inte lika bra som kusinen, men... Ja. Vad berättar du, Brian? Hur resonerar du inkasten här? Vad blev det? Det blev ett. Mm. Precis som jag sa här i början. Han slår ut den här till inkast. Tog en liten där. Skön magkänsla här. Och för att bollen har varit i spel så pass länge. Ja, men jag kände också det. Och... Man passar rum. Vad har du tagit? Jag har också tagit ett. Det kändes som matchbilden pratade ett till mig. Jag har ju tagit 2-3. Nej, vadå? Det är 3 eller fler. Då är jag körd. Snyggt. Älskar det läget. Han är så vass på att skära in med vänsterfoten faktiskt. Nej, men alltså varför valde jag 3 eller fler? Jag skulle ta ju 2. Det är någonting. Så fort ljusen sätts på, jag tror faktiskt på det här. Jag tror att det kommer snabba inkast. Tack. Ja. 2-3 på raken. Okay. Några felplatser. Här kommer den glida ut på en gång. Det kommer komma en rensning nu från Slovenien. Som kommer träffa inkast. Ser du? Och så glider den ut till inkast. Och så glider den ut. Nej, men nu. Inkast! Där är den. Där är den. Fan vad bra, där är det. Där är det, grabbar. Du vet att det är alltid dubbelinkast här nere vid hörnen. Kolla nu. Det är så viktigt. Så det får men du in kasta den där, då! Så är det en riktig kupongrensare, tror jag. Tror du det? Ja, absolut. Tror du det? Absolut, tror du det är ett vågat men spel. Men kasta då! Hopp. Frispark. Nej, men inga frispark. Viktigt! Oj. Viktigt. Så dåligt inkast det där. Men det är nice. Vad är det mot hörnflaggan? Det här gillar ju Kulusevski. Han har gjort det många gånger nu. Redan i Tottenham. Slår in den. Från hörnet där. Ja, han har ju faktiskt varit fruktansvärt bra i Premier League. Både i höstas och i våras och nu i höstas. Han fick ju sitta 3 matcher i rad där nu med när Richarlison kom in, vilket var lite tråkigt, men det är inte på grund av prestationer. Han är väl typ den enda här i landslagströjan som har varit bra rakt igenom de senaste 6 månaderna. Oj, nu piper det här ute, någons bil. Ja. Kolla, nu vill de ner här. Det här är exakt det här vill vi ha. Så ska han utmana, okay, och så går blir det inkast. Aj. Yes, kulu. Rensa! Nu då, Forsberg. Drömlägg. Ja. Vad gör han? Nej, straff. Nej. Spela Emil Forsberg istället. Ge mig ett inkast. Jag behöver ett inkast. Alltså, inga inkast här. Innan 8. In centralt. Nej, vad hände där? Nej! Ett till! Fan, du är med i matchen. Jag tänkte ta 2 först, men jag bara, det blir 3. Nej, filmning. Och där rök alla rätt botten. Jättefilmning. Visa inte ens den här reprisen. Ge mig ett inkast till. Det måste bli straff, för då går han tillbaka och då blir det inget... Savre, tog du 3 nej, eller fler? Nej, ja, så ska han kika på det här. Nej. Spela vidare. Kasta. Tog du 3 eller fler? Ja. Det tog du. Jag behöver ett till. Nu får ni jobba det, för vi vill ha alla rätt här. Jobba ett inkast till. Kasta ner mot hörnet nu, var smart. Kasta till, men du måste kasta då. Vad seg han är. Nej, det här går inte, gubbar. Aj. Det kommer nu. För långt. Vad rensar de? Vad är det för inlägg? Nu kommer inkastet. Kolla. Kasta snabbt då! Kasta snabbt! Ja, sjukt. 3. Kasta då! Ge en bollen! Man har ju redan vunnit den, va? Bamos! 3 eller fler! Nu måste jag vara ensam i Sverige. Den var bra faktiskt. Jag kan det. Det är Sverige som spelar. Vilken innanförplan. De kan inte. Vad sjukt. Bra spelat. Ja, det var snyggt. Nej, det är jag 13 spelare. Shit alltså. Då har vi glömt fråga. Vi har glömt presentera fråga 3 bara för att vara så svettiga. Ja. Vilket lag slår inspark först? Sverige, Slovenien,
Ingen inspark. Sorry att jag inte hann med den frågan. Jag jobbade med den. Det där du måste vara med. Ja, men jag var också inne och räknade inkast. Jag hejade på dig där. Så intensivt. Nu hann jag inte ens tänka på den här frågan. Vilket lag slår inspark först? Alltså Sverige, Slovenien, ingen inspark. Och det är 15 sekunder kvar. Jag kommer låsa in mitt svar. Aj, aj, aj. Sådär, ja. Så vi alla tre alltså väntar tills sista sekunderna när vi väljer alternativet, va? Ja. Nej, jag vet inte. Jag var jättenära på att ta ingen inspark här. Ja, jag också. Men jag tog Slovenien. Ja, samma här. Det var... Samma. Nej, men det blir ingen. Det blir ingen kanske. Nu måste vi jobba en inspark. Ja. Ja, men det där var intressant. Nej, det är frispark då. Tre snabba inkast. Oh. Precis som man förutspår. Nu då? Det här är perfekt för insparken. Nu händer det. Inlägg. Hien kan inte nicka på mål, nickar utanför. Va? Men det jag tänker, de har ju inte den här för långa passen till inlägg. Mm. Till inspark. Det måste ju vara ett skott. Kort, alltså. Nej, men, varför spelar de så här? Framåt ska vi... Ja, Nadja, du får vara med mig lite här på frågorna. Ja. Hej! Nu är det bryskt här. Nu spelar de fult Slovenien. Men det här vill vi inte ha. Vi vill att det ska liksom sättas igång snabbare. Res dig på. Ja. Tog du också Slovenien? Stämmer. Ja. Nej, det ser ju ut som att Sverige har pressen. Fel här i grafiken. Nadja har 1 och Brian har 0. Nej, varför sa du till han? Mm. Amen. Nej, men rätt ska ju vara rätt. Exakt. Det är så här. Ah, fan, jag var sugen på att ta ingen inspark. Jag såg när Lusse gjorde det sist. Nu då? Nej, men. Och körde på ingen inspark. Och... Den där passningen gick till fel grupp. Nej, nej. Oj, oj, oj. Oh, alltså, Hien. Hien. Fin räddning. Ja, måste vi säga. Olsen. Men, så bra målvakt. Shit, alltså. Så där kan man ju inte hålla på. Nu han greppar. Oh, den hade gått ut. Jobba inspark. Jag skulle tagit ingen. Jobba en inspark för Slovenien. Men kolla här. Det här är för enkelt. Vad är det här för försvar? Herregud. I steget. Det är så här, han gjorde ingen bra match mot Serbien. Och sen det blir så här. Det är så här synd. För att han var liksom överlägsen i allsvenskan. Väldigt duktig. Gå till Hellas Verona. För mycket pengar. Det är så jävla trist. Det är så typiskt så här, Sverige, att han ska få en dålig start i landslaget. Ja, verkligen. Åh, det här är inte bra! Känns ju så för många utlandsproffs. Kolla Kulisevski när han blir sur. Alltså. Ja. Fråga 4 av 9 får vi hoppa på. Gör något lag ett mål? Ja eller nej? Ganska simpel fråga här. Mm. Eller med två svarsalternativ. Jag var inne på ingen inspark längre. Nu måste jag jobba en inspark här för Slovenien. Jobbigt känns det för att... Gör något lag mål. De pressar ju inte heller Sverige. De är liksom på egen planhalva. Sånt här gillar inte jag. Det blir passivt. Upp och pressa lite. Ja, men det har varit inte jättestor press från Sverige. Det känns som att Slovenien pressar mer. Men det är vad man får av Janne liksom. Jobba bara en inspark nu. För de hade lite tryck. Precis när frågan kom. Halvtryck där när du fick in inkasten också. Men ni har ju också jobbat där. Ni vill ju ha flest rätt. Så jobba in den här. Jobba in. Men nästa fråga. Alltså fråga 4 av 9. Gör något lag ett mål. Ja eller nej. Om man ser så att det kanske inte är en liten... Det är så lovande tycker jag. De försöker ett par passningar där bakom... Backlinjen. Men vi behöver... Jag skiter i det. Jag vill ha ett inspark bara. Nu då? Mm. Nej, där kom insparken för. Nej, det här är svagt. Vad trist. Kan inte vinna alla rätt spotten. Vi tagit ingen. Det händer sällan saker i en match. Eller hur? Man blir lite lurad och tänker nu ska jag spara. Jag ska se så att det inte är någon stresssituation eller något. Då ändrar jag till jag. Ja, men nu har Sverige bollen. Det här är sista chansen. Om det inte bollen går över linjen nu. Men man vet att det kommer ta minst 15 sekunder för Oblak och
Eller var det bara att sätta igång spelet? Det, varför slår det slår också? Det är det som irriterar mig. Det borde slås få en inspark. Mm. 30 sekunder kvar till nästa. Det... Ja, nej, jag åker ut här. Det är så trist. Jag skulle tagit ingen. Kan man ändra? Nej. Ah, ja. Det blir inga 15 lax. Men vi har ju flest rätt botten fortfarande. Det ligger ju på 2000. Frågan är om man ska ändra här till ja nu. 275, så det finns ju fortfarande pengar att spela om. Ja, det känns ju inte som det hänger någon mål i luften. Men så såg det ut förra veckan också. Då gjorde ju faktiskt Mitrovic mål just på den här frågan. Och det var ju när du satt. Exakt det jag tänkte. Och så tänkte jag att det är en farlig frispark för Sverige. Så jag tar ja. Okej. Okay. Jag har tagit att det blir mål. För nu har det inte hänt något under fem minuter. Nu kommer de växla upp igen. Försöker ta i kapp alla rätt botten. Ja, exakt. Fem spelare med alla rätt just nu. Snyggt. Men Sabri har svarat ja. Vad tog du, Naji? Jag tog nej. Typiskt mig att börja spåra när jag inte kan vinna alla rätt. Men nu är det dags. Nu är det dags. Får vi ett mål här direkt då? Har ni båda svarat nej på den här frågan? Ja, stämmer. Fint. Men jag hoppas ändå att det blir mål. Det är, där är bra. Matchen. Nu kommer insparken. Det måste vara hörna. Mycket bra. Mycket bra hörna. Men Brian, du är otroligt nära AIK-tröjan till andra halvlek här. Det är ingen fara, det är okej. Okay. Och det kommer ju fortsätta bli så om du svarar samma sak som Nagy gör. Jag får ta igen det andra halvlek helt enkelt. Exakt. Men sista frågorna där, då får du börja tänka på... Det är ju den här halvlek, om du torskar första halvlek. För jag tänker vad som är mest värt. Är det de här näst flest rätt pengarna eller är det sitta gnag i tröjan liksom? Alltså fan, vad han ska hålla på den här domaren. Blås bara igång. Nu behöver vi mål här. Andra vågen. Exakt, det här målet kommer från. Vågar du? Foppa visar idag. Det är helt otroligt. Ja. Men jag tänker att det måste vara skönt för Sverige att få en 1-0 här. Vi kan ju hoppa in på nästa fråga också. Hey. Fråga nummer 5. Och den är lite klurig. Och det är vilket lags målvakt rör bollen sist i spelet. Så är det Oblak. Eller kan det vara en hemåtpass till Olsen? Oblak va? Den är jobbig alltså. Eller, vem som rör den sist i spelet? Ja, det är inte lätt att veta. Nej. Det är ju Sverige som pressar framåt så att Ja, exakt. Men samtidigt så kan det lika vara att man börjar från målvakt och... Och så är det ju. Men den där får jag vänta lite med. Det är sist också. Om det hade varit först hade man... Ja, då få någon... Det är inte så att Slovenien får igång något spel heller nu liksom, utan... Det är Slovenien är usla. Vi borde ju kunna göra det här mycket bättre i känslan. Hoppa. Skönt att se Lindelöf tillbaka. Ja. Såg jag att Galatasaray var sugna på att låna in honom i januari. Får se. Tror du de släpper honom? Alltså, just nu är han ju fjärde val liksom. Så att det är inte jättekul. Alltså, Galatasaray är ju en fet klubb, men det känns ändå deppigt. Alltså, Turkiet har ju en slut som artist. MLS-sauran. Men de har ändå värvat rätt roligt Galatasaray. Ja, alltså det... Reis Mertens och Lucas Torreira. Ja, men du nämner ju bara slut som artist. Alltså Mertens är liksom kungen av Neapel. Sen går han till Turkiet liksom, en soft stad eller Konstantinopel och så vidare. Men gå dit från Manchester United, det är ju deppigt. Ja, men absolut. Och köpte honom för dyra pengar, så jag tror inte det är så lätt att släppa han. Nej, exakt. Det var ändå 35 miljoner pund från Benfica där uppe någonstans. Så det är ju rätt saftiga pengar liksom. Men, så som det har gått för Maguire på sistone också. Ja, varför tog jag ja på den här frågan? Alltså, nu är jag lack på mig själv. Varför ska jag alltid... Jag gör alltid så här. Jag ska kompensera upp det. Ja, men jag spårar när jag inte kan vinna alla rätt. Det är så irriterande.
Jag ska inte göra det. Eller? Kommer. Nej. Oh, det var lite hans där. Vill inte ha slovenienska mål, men... Men alltså, grabbar här, det är en usel inledning av Sverige. Men vilket lag mål, vilket lags målvakt rör bollen sist i spelet? Vad tror ni här då? Som sagt, det är Sverige som pressar framåt, så att... Ja. Oj! Det där är hans, eller? Men han sparkar inte sig själv. Ja, kanske. Premier League, du vet, där är det inget... Då är det ingen, nej, det är ingen straff. Oh, nej. Det hade ju varit typiskt. Det hade varit så typiskt. Mot spelets gång. Mm. Okej. Okay. Vad blev det då? Jag har låst in mitt svar. Och jag tog Sverige faktiskt. Ja, jag med. Jag tänker att det är långt. 5 minuter kan vara långt i fotboll. Det kan ske mycket här i matchbilden de kommande 5 minuterna. Eller så kan det bara vara en enkel hemåtpass till Robin Olsen som sätter igång spelet. Liksom. Men den här frågan är faktiskt ruggigt. Ja. Jag skulle kalla det för en slantsingling om jag ska veta. Ja, men det är lite Wild West liksom. Den här frågan, alltså den är rolig. Men den har noll logik. Alltså hade det varit första målvakten som rör den, då kan man på något sätt se vart bollen är nu, vem som har bollen precis innan 5 minuter han börjar, och så chansa på det här. Nu, nu har man bara... Nu är det ju ren och skär chansning, men... Nu kasta innebandyklubba i Globen. Liksom. Det som talar emot, talar emot er då, för jag tog ju Slovenien. Ja. Det är att det inte är lika hög press längre. Nej, från Sloveniens sida, så att... Det här med att spela hem till målvakten är inte lika aktuellt. Men det, alltså, det kan ju lika gärna vara en långboll som bara går över, alltså, som bara rullar ner till Olsen. Alltså, det kan ju vara verkligen vad som helst. Nej, det är nu jag kommer ifatt er. Nu har jag en... Kanske speciär. Kommer en touch här. Mm. Ja. Men grabbarna, Nadja har 2 rätt. Och Brian har 1, va? Yes. Stämmer bra. Viktigt. Ska vi se hur det går för... Ja, men fortfarande 5 spelare med alla rätt. Det är ju bra jobbat. Väldigt bra jobbat. Ja. Hur går det för er där hemma? Är det någon som är uppe på flest rätt eller näst flest rätt? Exakt, är det någon som är med i chatten som har alla rätt? Så ja. Oh. Alltså jag blir så här frustrerad när jag tittar på Sverige. Alltså... Ja, men så här, inledande kändes ju bra, första 5 liksom. Och nu, vart försvann Dejan? Liksom. Är han kvar på plan? Ja, men du, han fick ju gult kort, du vet. Ja. Nej, men det är inte det, det är bara så här, det är som att, jag vet inte, det bara händer inte så mycket. Men såna här passningar nu då, de hittar in. Bravo. Kan vi få frisparken där kan istället? Kan vi komma med en överlapp? Nu då? Med lite fart. Varför släpper han inte så sent? Och så, nej. Du vet, de där bollarna, när liksom forwards redan har rört sig in i boxen och står helt still, mot 5 försvarare, det är svårt. Ja, det är svårt. Det är alltså, då ska det vara en Mitrovic mot en 2 meter kortare snubbe, så exakt. Kanske det går, men... Som det var hela förra matchen. Det är sökande. Nu det här, kommer den. Det här gillar Foppa. Nu då? Är det så? Ja, än så länge har ju ingen målvakt rört bollen. Så kan gå in på fråga 6 när vi väntar på att Foppa ska lägga upp den här bollen för frispark. Vilken av dessa 3 händelser inträffar först? Är det inkast, inspark, hörna eller ingen? Mellan minut 25 och 30. Brian, det här är alltså vad som händer först. Och händer inget av de här, eller om du tror att det inte blir någon inkast, inspark eller hörna på 5 minuter, då väljer du ju ingen. Och är det så att det är att den här händelsen måste också ske, inkastet måste kastas, insparken måste slås. Exakt. Exakt. Händelsen måste ju ske inom tidsintervallet också. Mm. Det är alltid bra att ha med sig. Nej, vad fel på. Men han har Oblak han har bra tillspel i alla fall. Ja, ta det lugnt nu, Oblak. Ja. Ta det lugnt. Som i Atletico. Det är Slovenias målvakt som har rört bollen. Så nu har vi en målvakt som har rört bollen sist. Men nu kommer det här precis det jag sa. Bollar. En lång boll, den går över alla. Olsen går ut och gör så här bara. Bara den här lilla passen. Du har en minut. En minut på dig. Boom, vinner tillbaka den. Boom, håller den i spel. Spela hem den. Sverige gör det bra tycker jag. Ja. Det luktar faktiskt mål snart. Vi får se.
Snyggt av Forsberg och lägger den där på mål faktiskt. Nu då. Alltså jag är bombsäker på att det är Olsson som rör bollen. Kom igen. Nej. Viktigt. Då blir du pressad. Fräscht. Ja, nu är 30 sekunder kvar här. Mm. På frågan. Hålla på det här, måste hålla på det här. Vad kommer ske? Inspark har den här ingen. Åh, grabbar. Ja. Det är fint för dig. Ja, du kvitterar nu alltså. Det var det jag sa. Ja, shit. Men fattig, ta det lugnt. Ja, men räkna aldrig, räkna aldrig bort mig. Sidekick är ett maraton, va? Inget race. Det är 9 frågor. Jajamensan. Ja, vad valde ni här då? Ja, det med längst, med störst probability, inkast, tänkte jag. Det känns som att... Det är lite stelt i matchen, så sådana situationer där Slovenen är ute och glidtacklar. Why not? Samma här, inkast. Det kommer, för Sverige har total kontroll känns det som. Jag kände bara att jag insparkarna började inte bra, så jag tog faktiskt inspark. Jag säger så här, den insparkarna måste revanschera sig mot mig. Hoppa! Men vi ska se, är det nog fortfarande? Ja, vi har 5 spelare som har 5 av 5. Det är strongt jobbat. Måste vi säga. Ja, det är så alltså. Oj, oj, oj. Det är ju riktigt bra. Det är starkt. Där kommer en frispark. Det var inte med på, eller hur? Det är alltså 5 styckna plus du som hade 3 eller fler inkast. Det är riktigt bra spelat faktiskt. Ja, men sen gick jag bort mig. Och ja, kan vi brassa på ett skott här då? Men nu känner jag, nu är det bara 3 frågor kvar här. Så vad var det du sa, Brisa? Nu vill jag helst slippa Liverpool-tröjan också. Mm, det är du mot Brian. Oj. Ut på kanten. Hej, frispark. Skjut utanför. Där kommer inkastet. Där kommer hörnan. Vad gör du? Viktigt. Nu kommer inkastet 100%. Jag vill ha det. Han håller den i spel. Men vad ska du? Nej, grabbar! Nadji som hade gifflar på sin rider för att vara med. Ja, det stämmer. Gifflar och sura nappar. Är det möjligt att det ska bli ingen här? För det tror jag ingen har valt. Exakt. Vi har bytt bort dompan. Nej, där kom inkastet. Där kom inkastet. Sabi, vad sa du? Vad valde du? Inspark. Okej. Okay. Ja, jag vill ha det här lilla... Skjut! Testat skott! Men vart ska du? Rensningen. Nej, Sverige rensar inte. Ambitiöst. Och spela sig ur alltså. Han testar! Nej, det går ju ut till inspark. Så otroligt. Oh my god. Jävlar! Vad är det för mål? Hans inre fanbasten alltså. Oh my god. Claesson testade. Vad är det för mål? Är det årets mål? Är det årets mål? Är det någon som kan snacka färöiska eller? För att vi ska inte Vad är det för mål? Vad är det för kasse? Alltså. Ja. Åh jäklar. Åh herregud, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag vill se reprisen, det där var helt otroligt. Han får perfekt träff också. Alltså, ibland och snyggare fotbollsmål jag sett. Vem är snubben? Sesko va? Har han kontrakt någonstans eller? Ja, det är... Vad sa du? Red Bull Salzburg? Jag sa det i början. Är han vänsterfotad eller? Alltså om det där är fel fot. Det här är anledningen till varför han är jagad i hela Europa. Ja, det är bara signa. Vad ser du? Salzburg. Åh, herre Jesus. Är han vänsterfotad eller? Bra macka. Det är årets mål. Han är högerfotad alltså. Fan alltså, det är tomt där bakom på... Vi kanske ska hoppa in på fråga nummer 7 av 9 också. Medan vi tittar på det här fina målet i reprisbild. Så vilket lag slår flest hörnor? Mellan inspark. 30 och 35. Hörna blev det. Hörna blev det på frågan innan. Ja, det är så. Hörna blir om de hinner slå den. Ja, om de ska hinna slå den också. Men det är en minut kvar, så det gör de ju. Och vilket lag slår flest hörner? Det är nästa. Så blir det en dubbelhörna här så... Nej, men jag tar Sverige här. Nu är det ju Sverige som kommer trycka på för hela slanten. Men herregud, vilken kalldusch. Ja.
Så här, vi i Sverige heller inte skapat speciellt så här mycket, men offside. Där hörna. Nej, offside. Men det är, tyvärr måste jag säga, är ingen av de fem som låg i toppen som hade rätt. Nej. Får man vara lite skadeglad? Så alla rättpotten flyttas till halvlek 2? Alla rättpotten flyttas till halvlek 2. Ah. Den har jag redan köpt in mig på. Ja, samma. Är det hörna igen här? Är det hörna? Nej. Så alla rättpotten alltså till andra halvlek om för er där hemma också. Det är, vad sa vi, 12 824 kronor i den. Och yes. Går och vinna det på en 50-lapp. Så det är bra ROI som vi brukar säga. Eller hur, Sabri? Precis. Och nu kommer ju de här, då får de ju en hörna här såklart. Är det en worldie till? Åh, herregud! Petar han Martinis i Villa snart, det eller? Det var ju nästan som Nick Pope igår, såg du den? Nu kommer kulan. Alltså. Visa vad du går för. Mm. Visa att du var... Bortre. Nej. Nej. Än för mycket. Går då ytterbacken? Där har vi. En touch! Ja, Augustinsson. Åh, vad dåligt inlägg. Ja då. Hörna. Där. Nej! Där då! Kolla muren! Kolla muren! Vad händer? Oh, tog alla herregud. Sverige här i flest hörnor? Jag hade också det. Han träffade inte ens mål här på returen, eller? Han träffade inte mål, eller? Alltså. Han missade. Det är 5 plus mål like, på mållinjen. Ja, det är sjukt. Det är handboll. Det såg så bra ut för Sverige. Vad hände där? Vad är det för mål? Alltså, vad är det för mål? Men här då? Det är bra räddning alltså. Första också. Jag är fortfarande chockad att han är högerfotad. Ja, men alltså. Van Persie avslut, va? Ja, men det var ju det. Alex Song till Van Persie. Mm. En klassisk kombination för oss Gunners. Men alltså, det där målet. Han känner när bollen lämnar foten att den kommer gå in. Alltså det blir en så här skön vibration på hela foten att man vet att den kommer smekas in i borten. Sabris inre Van Persie talar. Nej, men jag kan känna den känslan också att du får perfekt träff. Den på bristen, men den liksom. Psh, åker upp på läktare 3. Men man känner att man får en dunderträff. Ja, jag vet vad jag menar. Den var ruggig och fan. Herregud alltså, det är lite typiskt att åka på en worldie liksom. Men alltså grabbar, är det ciao Janne om vi ryker här? Ja, det är avskedsfest. Men är det ciao Janne? Och nu då? Vi får i alla fall en hörna. Vad gör du? Vad gör han? Han håller på och klackar i det här läget. Oj. Alltså för mig någonstans så känns det som att Jan inte riktigt har mer att ge. Det är också hans liksom, attityd på presskonferenserna. Att han börjar bli lite aggressiv. Och man har ju sett de här tendenserna. När tränare börjar bli lite vi mot dem, mot media. Då har man ju oftast inte så jättemycket tid kvar. Alltså. Men sen så här, i Sverige vi pratar om. Men sen exakt. Och det är det jag skulle komma fram till. Liksom, kulturen i svensk fotboll är ju inte att sparka tränare sådär. På grund av vad andra säger eller vad som står på Twitter. Oj. Eller folkopinion. Men nu är det, vad sa du, 10 matcher, 2 vinster. Mm. Det är svårt att backa upp honom med de siffrorna. Liksom. Ja, nu är det inte över här än, men det krävs alltså 2 valger här. Ja. Jag tror de fixar det. Det är så, positivt. Nej, det är ju, alltså jag tycker Sverige har varit sista som lämnar kroppen. Sverige har varit bättre sen fick de en nu är det dundermöjlighet där med CSK. Kolla, jag säger inte vi ska ta fråga 8 och 9 när jag går in på den grejen, men hur många nickar blir det totalt? 0 till 2, 3 till 5, 6 eller fler? Känner man väl spontant att det kommer komma inlägg och det kommer komma rensningar och här är man ju inne på 6 eller fler. 3-5, 6 eller fler, det är där någonstans. Sen är det är ju inte City och Liverpool eller som spelar. Så att bollen är inte... Nej, men så här... inte bara gräns. Vad är det för dålig pass? Vad händer där alltså? Ja, på tal om att det inte är City. Nu får vi ta faktiskt... Jag tycker vi ska ta ut Claesson. Är det så? Redan? Gått 33 inte, minuter. Nej, inte nu. Men så här... Du vet, ibland när det inte stämmer för en spelare, då stämmer det inte. Ja... Han hade ett underskott, han hade ett läge. Kanske han gör mål bara för jag sa sådär. Kom igen. Alla vet att du vill gå inåt, bra. Han gjorde ändå
balja mot Serbien. Nej! Vad sjukt. Så går den inte till hörna, vad deppigt. Nu kommer den istället. Har ni båda fortfarande 2-1? Ja, det är en riktigt bottenomgång. Brian, har du också 2-1? Du ser det högst uppe i högra hörnet där. Aha. När du trycker på den där lilla som ser ut som ett brev. Typ. Ska vi spela samma resultat här så vi slipper dra på oss tröjorna? Du får ju båda. Du får båda. Hitta på regler. Jag sätter den på... Okej. Säger det snart. Nej, har vi ingen förlorare, då får alla diplom. Det är så det funkar. Vill ju bara påminna alla också nu när bollen bara rullar sig backlin att man kan redan nu gå med och vara med i andra halvlek. Det är bara klicka ut i lobbyn och kasta in en femtelapp så kan man vara med i andra halvlek. Det här har ju faktiskt varit riktigt, riktigt roligt den här halvlek. För halvleken har varit spännande, varit bra frågor. Men alla rättspotten har ju gått vidare till andra halvlek så det är 12 820 kronor som ligger i den potten. Till andra halvlek. Och det finns en QR-kod här. Det är bara att scanna den så kommer det direkt in till appen. Så kör vi här i andra halvlek. Yes. Det blir superkul. Men hur många nickar? Vad tog ni här då? 3-5. Ja, samma. Jag la mig där lite mellan mjölk. Då brukar vi alltid säga så här. Vänta, ska vi? En liten regel vi har. När man har internbett, mm-hmm. Om man står på lika inför sista frågan, så brukar vi köra stensax påse på den som får välja först och den andra då som har förlorat måste välja det andra alternativet så att det inte kan sluta kryss. Mm. Jag gjorde så mot Panos i inlägg då. I lördags. Panos fick välja men jag fick rätt. Ja men det går bra. Ingen av oss är uppe och nosar på vinstpotterna heller. Din kusin vann ju en middag då. Så vi drog härifrån från på. Han tog det dyraste. Det var ju Panos som kom sist. Det var du behöver ju 8 rätt sen. Han var hungrig också. Panos beställde. Så beställde Luciano in mer också. Det är riktigt hungrig snubbe. Ja, helt rätt. Eller så för att det var gratis. Jag vet inte. Det är så. Dyraste på menyn. Klassiker. Kan vi få ett mål innan paus? Nej. Vi har 2 nickar nu. Har vi det? Den här bror som har medveten rörelse med huvudet. Jo, men här kommer en till. Där 3 nickar. Där har vi. Okej då. Är det tre nickar? Det är tidigt. Ah, vad är det? 3,5 minut kvar. Ja. Ah. Ja, men det kan bli ett par nickar till. Om vi kommer i ett sånt läge liksom. Vad valde du, sa vi? Jag valde 6 eller fler. Du gillar dem där så spårar du lite grann. Ja, men jag tänkte ju så här, om Sverige pressar på så här kommer har du oj, här har du 4, 5. Oh my god. Och 6. Vilka? Så ja! Jag säger det, jag skulle haft 9 rätt här. Herregud. Om jag inte bara... Det var liksom 3 nickar på 5 sekunder. Men alltså, grabbar, har ni kollat på samma match som jag? Man kan ju tro att det är volleyboll ibland. När ja, är det. Men sista frågan då. Innan vi tar upp den så får ni göra lilla klunsen då. Eftersom ni båda kommer ha lika många rätt här. Men vi kan välja frågan så kan vi köra klunsen då om det slutar kryss. Hänger du med? Ja, ni klunsar om den här. Ja, exakt. Man vill ju välja först. Okej. Se en slags påse då. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Räkna till 3 då. Ja. 1, 2, 3. Okej, alltså jag väljer först då. Svaga saxen, Brian. Kom igen nu. Det var ej bestämt. Är du uppväxt dina förtullarna eller? Saxen. Går man till frisörsalongen. Vad har det med innanför tullarna att göra? Du vet, utanför 1, vi kastar sten. 2, våran barberare har inte en sax. Han kör allt med... Rakbladet, va? Nadji, så vad väljer du? Jag väljer inget. Så du får leka med Sverige, Slovenien eller båda. Men som har ett skott på mål. Ja, men exakt. Är det Slovenien som har flest skott på mål, eller? Nu då, Sverige. Nu då. Nej, men alltså, det är det här. Vad är det för sista pass? Vi måste gå in. Nu. Men det är lite sen. Det här. Alltså, släppa in ett sånt där mål. Det tär ju på självförtroendet. Men vadå, frågan? Man... Vilket lag har avslut på mål? Mm. Om båda har av... Okej. Båda, okej. Så båda? Mm. Eller bara Slovenien? Eller bara Sverige? Mm. Jag tror att det blir... Ja, som det ser ut just nu. Det här är lite här halvdött och det känns som att luften har gått ur lite. Det står 5-3 till Slovenien i skott på mål. 5-3 till Slovenien alltså. Ja, det hade man ju inte sagt om man
Det känns som Sverige har haft halvchanserna. Men Slovenien träffar mål. Vadå, vill du försöka få Brian att välja någonting här som du försöker manipulera honom? Nej. Va? Nej, så är det. Han har fritt val här på... Men på... du har ju låst in. Du har låst in. Jag har låst in. Har du valt? Ja. Du har ju tre att välja på. Jag har valt. Ja. Jag funderar här om jag har gjort rätt val. Mm. Ska vi se? Men nu kan du inte ändra, för jag kan ju inte ändra. Det är en spelare som har sju rätt. Kom. Vad sa du? En spelare har sju rätt. Så han eller hon har ju 1880 kronor i fickan. Det är ju riktigt trevligt. Det är nice. Här har. Ja, det har varit svåra frågor, så jag är faktiskt imponerad att man kan ha sju rätt på det här. Och två rätt. Men det var lite det här, sådär, alltså. Det där skott på mål för Sverige. Det var lite så mot Serbien också. Varje gång de kort skottläge så gick det ju aldrig på mål. Det ska ju gå på mål också. Men jag har faktiskt valt Sverige i förhoppning av att vi gör ett mål. Jag vill att den ska gå in i mål också. Mm. Nu har inte vi ljud här på matchen. Men känslan är att man hoppas att hela Friends buar ut om det står så här i halvtid. Ja, ja, alltså då ska det ska busvisslas. Det här är inte okej. Okay. Nej. 2-5 alltså. Okay. Shit. Vad valde du till slut då, Brian? Sverige. Ja, det blir bra. Man ska gå med hjärtat. Några frågor måste man ta med hjärtat också. Det är ju Sverige, det är ju, kolla nu. Vi levererar två rätt hittills. Så att, kolla nu. Men alltså Hien, snälla! Alltså igen, han har inte rätt. Då. Igen. Det är så synd, jag tror att han kommer växa in i det här. Jag tror verkligen på honom. Men nu har han haft två riktigt jobbiga matcher i rad. Alltså. Så här, Nu då? Lilla skottet på mål, ja, det kommer vara... Ta en skott på mål! Såja, Brian! Det är Nagy som får bära Liverpool, det har jag. Men viktigt med mål. Bra, Emil. Mål. Starkt att riva ifrån lite sådär. Alltså. Mm, jag höll på att catchas upp där, men... Ja. Det här har vi sett många gånger. Colazo! Det här har vi sett många gånger. Ja. Särskilt i EM, va? Fan, vad snyggt. Ja. Han gjorde mest mål i EM. Men alltså, jag vill se det här igen. Det är ganska svagt... Försvarsspel. Han gör ju det. Här är det ju sagt att han skär in här framför. Här hade jag klippt han. Nej men där. Oh! Nej, det var bra. Ja, det är snyggt. Det är lite dåligt. Alltså hade någon gjort ett sånt här mål på Sverige hade man blivit vansinnig. Ja. Mm. Alltså man hade ju sparkat ner honom. Ja, bra, men, Emil. Du, ja, är perfekt, det här är så viktigt. Halvtid också. Så får du räddar lite... backlinjen igen som har varit usel. Nu behöver vi inte busvissla. Nu finns det ju faktiskt lite hopp här inför andra. Men... Ja... Vad har du för storlek, Nagy? Large hade varit trevligt. Vi som inte hängde med så var det ju ett tärvet mellan Brian och Nagy. Den som fick minst antal rätt den här halvleken skulle få bära sitt icke-favoritlags matchtröja. Och Nagy ska ju sitta här i Liverpool. Eller vill du ha på dig någon en vecka? Då möts de ju i lagen. Ah. Eller gör de det? Idag blir det bra. Är det Large eller? Ja, vi löser det. Du kommer in i det. Ja. Du får töja ut den annars. Axel Edvardsson med 7-9 rätt. Var är du som är ensam vinnare igen? Det är väl samma Axel som är det det? Som kammade hem alla rättpotten här för några veckor sedan. Du är ju i Serbien mot Norge. Bra på sidekick. Mitrovic eller? Ja, vem annars va? Mitrogol. Är det det? De gjorde precis mål. Eller så ska Dusan Vlahovic. Mm. Har gjort mål. För. Ja, ruggigt bra jobbat, Axel. Ja, grymt. Riktigt grymt. Du får... skicka mig vad du väljer här. Jag tänker att det är nog du som får bli nästa gäst här. Du är den enda här som har... en av två personer som har vunnit alla rättpotten. Och vinner igen med 7-9 rätt. Det är fantastiskt. Alltså. Mm. Axel får pinga mig igen på Twitter. Så ska jag... glida in i hans DM. Starkt jobbat. Vore kul att höra Axels taktik här. Vad gör han som är så bra? Ja, faktiskt. Ja, men det är lite magkänsla. Ja, men den där magkänslan vill man ju ärva. Mm. Okej, så det blir... Kan vi få en 2-1 innan paus också? Det vore ju helt... Ah, trött. Den där var för läst. Men viktigt att ett mål, då får man lite, liksom, lite energi. Så är det så här, det här är inte jobbigt. Ingen taggar mig på Twitter nu eller något sånt där i Liverpool-tröjan här. Inga klipp.
Det stannar mellan oss, eller hur? Absolut. Jag litar på er. Ja, absolut. Det ska inte upp någonstans. Vi ska bara ha kul här oss emellan. Precis. Vi som är familj. Men bra jobbat, Axel. Men vi har ju andra halvlek också. Varför är du så manipulativ? Man kan ju logga in, gå ut, man kan ju redan nu logga in och vara med till andra halvlek. Yes. Andra halvlek är öppen. Första frågan ligger redan ute där som man kan kika på om man vill. Vi här i studion kommer vara med och vi vill ju jaga den där. Alltså vi vill ju ha att någon ska komma över 5 rätt i alla fall. 3 rätt här inne. Det, så här svag har panelen aldrig varit. Nej, nej, det här var... Det har, vi har haft kul, framförallt. Det har inte varit så bra, men det har vi haft kul. Ja, det har varit riktigt dåligt av oss. Så vi får höja oss lite här till andra avlägg. Men. Kommer... gå in, som sagt, ut i lobbyn, kasta in en 50-lapp. Så kan ni vara med till andra halvlek. Och Patrik, det blir blocken på dig snart, känner jag. Nämner AIK här, att de spelar lika dåligt som AIK. Så det är hundbråk här utanför. Ja. Inget slovenskt mål här nu. Nej. Fan, där skulle han... Där försökte han, såg det. Där försökte han få den på sin högerdoja. Det är bara att klippa till med vänstern. Du har redan gjort ett supermål. Sesko, vilken kille. Mm. Vad är det United vill ha honom? Ja, herregud alltså. Vad är det för kassa? Verkligen. Hur gammal är han? Sesko, Benjamin... Vänta, träffade den där... Har Slovenien haft ett skott på mål? Den där träffade inte mål, va? Nej. Jag kom på att fråga var ju vilket lag har avslut på mål. Och båda fanns ju som ett alternativ. Mm. Mm. Det är därför ni inte rättade. Så det kan ju vara så att Brian bara får... Ja, men nu är klockan... Klockan är över tid här. Så där. För att du inte satt och jobbade in den då? Viktigt. Hey, jag glömde bort det. Du glömde bort det, va? För om Slovenien hade haft ett skott på mål... Då hade det blivit kris. Ja. Men ja, de zoomar in. Golazo of the year. Ja. Riktigt snyggt. Ja, men fan. Brian, först och främst, hur var det att spela spelet så här live och kolla på matchen så här? Det var kul. Intensivt. Ja, det var bara, intensivt. Jag var igång. Jag var helt in i matchen. Verkligen. Vad tycker du om matchen då? Jag tycker ju att Sverige har haft ett mindre övertag. Men så här, alltså, det är ju rättvist resultat. Helt enkelt. Mm. Ja, vi har ju Foppa här i bild som räddar oss lite i alla fall. Eller bygger upp någonting inför andra halvlek. Nu är det ju som att det är 0-0 igen. Men illa ut det är man ju. Alltså, jag tycker att de har spelat bra typ där fram till straffområdet. Vart lite iskallare just där. Men skulle du gjort någon förändring här hade ju direkt... Nu står det ju 1-1, så why not? Men jag ser gärna Elanga komma in med lite fräscha ben och vara lite avig och trixig sådär innan andra halvlek. Men 0-0, 45 minuter nu, och det är det enda som krävs är ett mål till. Det spelar faktiskt inte så stor roll hur man vinner, utan bara att man vinner för mig idag. Ja, men precis. Men Elanga mot vem då? Claesson, jag tycker han har haft en svår första halvlek. Dejan har inte heller varit bra. Men jag gillar inte Lange att utgå från vänster. Som Foppa. Men det har man ju Foppa liksom. Jag har svårt att flytta på honom nu efter det där målet från vänsterkanten också. Så why not? Lange har spelat ut lite höger i United också, gjort det bra. Så varför inte? Ja, jag... Verkligen. Jag hör det. Jag är lite svårt för att byta ut Foppa redan nu. Men han ser så här lite trött ut. Alltså i vissa lägen. Han såg inte så trött ut här för 10 minuter sedan. Nej, men du är just en rider. Men du vet så här, sen fick han bollen några minuter efter. Såg så här småtrött ut. Men kanske skulle jag ta ut Quaison faktiskt. Han har varit lite osynlig. Men Quaison, du ser, han tar ju den där löpningen som gör så att en, två backar följer med honom om han kommer förbi där. Men kanske som du säger, just Elanga som vill visa någonting. Men Nadjo, håll lite låda här då. Ska jag bara gå ut och fixa en grej? Yes, och sen ska jag byta kan om vi och byta plats, så kan du gå in och hämta en... Exakt. Men påminna alla om att man kan gå in och vara med här. Ja, du får jättegärna lägga min telefon på laddning också så länge. Absolut. Exakt, och ni får ju jättegärna vara med och utmana oss här i andra halvlek också. Alla rätt potten går ju över till andra halvlek. Den ligger på 12 824 kronor.
Vi kommer kasta upp en QR-kod till er också så ni enkelt och smidigt kan joina oss. Jag torskade ju det här internbettet nu och jag är ju Arsenal-supporter. Sabri var ju halvschysst och inte gav mig en Spurs-tröja utan jag ska få sitta i hans kära Liverpool-ställ här i andra halvlek. Så när han kommer tillbaka så ska jag göra en quick change. För riktigt feta Premier League-matcher i helgen också, by the way. Det är North London Derby på lördag och det är United City på söndag. Dåligt väder, regn också, så det känns som att soffan där hemma kommer ju vara helt nerlåst, eller hur? 100%. Och jag tror på Tottenham i den matchen. Är det så? Mm. På hemmaplan, alltså Arsenal hemmaplan. Arsenal har ju varit riktigt bra mot Spurs också på hemmaplan senaste åren. Jag tror inte vi har förlorat på x antal år. Men du tror att Conte och grabbarna kommer att stöka till det på Emirates alltså? Trebackslinjen, Kulusevski. Mm. Absolut. Ja, why not? Det var ju en riktigt platt match av Arsenal borta på London Stadium i våras. Med Rob Holdings röda kort där på sån. Det är lite bitter smak i munnen för oss Arsenal-fan här sist. Och Arsenal, vi leder ju Premier League just nu så det är svårt att inte vara hypad inför matchen. Men det ska bli riktigt kul att få se United-derbyt också. Det är en fet match. Och ja, Haaland, Ronaldo, Bruno Fernandes, De Bruyne. Alltså den känns ju som den kan sluta hur som helst. Lutar City, va? Mm. Det är klart. Men det lutar alltid City nu för tiden. Men why not? Visas någon av de matcherna här? Jag vet inte. Gör ni något för derbyt i helgen? Visar ni någonting? Vilket derby? United City eller Spurs Arsenal? Jag springer och byter om så länge. Ja, så får du hålla lite tom som vanligt. Som vanligt. Ja, nej, men som sagt. Fan, andra halvlek. Det är bara att logga in och vara med. Jag känner att någon måste ju ta den där... någon måste ju ta alla rätt potten. Brian, fan vad skönt att du vann av honom. Jag vill bara se honom. Vet du, jag andas ut och det var ju nära där alltså. Det var som du sa, vi var inte med på att om Slovenien hade haft avslutet där så hade jag torskat. Nej, men alltså det här ska bli så kul. Det bästa är att vi har det här sen på bild för att vi kommer kunna reta en i hela livet. Men... ja, vad tror vi här då? Vad tror du om andra halvlek? Vad tror du om första frågan då? Kommer båda målvakterna röra bollen i spelet? Nu är det bara ja och nej alternativ. Det är inte båda eller inget som det står där. Men... jag tror att Sverige börjar starkt, friskt. Och kommer vinna även de här andra bollarna. Så att jag tror på ett nej. Ja. Jag har 6 minuter på mig att ändra mig här. Ja, man kan ändra sig. Det beror på lite så här. Alltså vi har sett lite så här. Slovenien tror jag liksom. Som liksom har haft matchens bästa chans. Jag tror de ändå på något sätt känner att. De känner inte att det är omöjligt att göra mål. Alltså du vet. De känner lite. De har ju lite vittring. De känner väl också att det där målet Sverige gör ju. Mm. Det är onödigt. De ska ju inte släppa in det. Men. Som sagt, det är alltid sådär när man släpper in ett mål precis innan halvlek att man blir lite deppig. Men som sagt, bollen är ju i deras händer. De är fortfarande vidare här på krysset. Precis. Så de kommer väl, jag tror de kommer gå ut med exakt samma approach som de hade inför matchen. Liksom. Och så hoppas på liksom att kan de hålla Sverige borta första kvarten, första 20 av andra, då vet de att de kommer bli jättefrustrerande. Sverige måste flytta fram och då kan de ju liksom kontra. Så jag tror de kommer att komma ut och kommer vilja liksom stänga igen första kvarten åtminstone. Absolut. Och det är det jag menar med att det kommer ge Sverige mer utrymme. Precis som större delen av första halvlek. Mm. Ja, vi får se. Det ska bli kul att se Nagy. Wait. Aj. Nu, oj, vad snygg du är i den här. Va? Är det så? Ja. Fint så. Kom då. Now, whoa.
Hallå. Alltså du passar riktigt bra i den här videon, måste jag säga. Det här är din färg och grejer alltså. Va? David Nunes efter 18 omgångar. Så snygg du är alltså. Hur känns det? Bra jobbat. Alltså, känner ni igen mig? Jag börjar med att be om ursäkt till mina familj, till mina vänner och alla andra som påverkas av det här beslutet. Men det är nästan skräddarsydd ut. Alltså så bra den sitter. Du var för kaxig i början. Vad var det du sa? Ja, du har aldrig förlorat. Ja, exakt. Så jag kom sist nu. Så att jag tar tröst, äter en giffel. Just sådär när man är kaxig. Man ska bara bli kursa. Ta det lugnt. Faktiskt. Men Nadja, vi har varit inne. Vi har touchat första frågan här. Mm. Vad tänker du själv kring den? Ja, det är fel där. Du behöver inte hämta hans lur. Han kan ladda sina batterier. Men kommer båda målvakterna röra bollen i spelet? Ja eller nej? Spontant nej. Det är vi också lite inne på här. Det är en sån det är en sån här kupongrensare direkt. Också skulle det vara jag, det svänger åt båda hållen, men jag tror Slovenien som sagt, de behöver ju bara Jag tror de kommer backa hem. Så de är ju 45 minuter ifrån resultatet de behöver och men det är så här, någon målvakt kommer förmodligen röra den. Och den första som gör det, då får man bara jobba den andra inte ska göra. Är det så att Slovenien skickar en långboll och den kommer till Olsen, då får man. Men till exempel då, om bollen går ut till inspark och målvakten sätter igång den, då är det en touch. Det är inte touch när han går och hämtar bollen eller så. Exakt. Okej. Ja, men det är i alla fall bra. Här kanske är två gubbar som vi kanske skulle haft i landslaget istället. Sebbe och Ljungberg. Och kanske en tränare där till höger, jag vet inte. Ja, nej, men verkligen. Jag lyssnade lite på Lasse Lagerbäck där efter Serbien-matchen. Han var ju inte nöjd. Och jag förstår honom som gammal tränare själv och ser det här. Så svider det. Och både, som sagt, både Färöarna, Norge, Danmark, alla andra nordiska länder har ju kvalat sig vidare här till både A och B-grupper i Nations League. Och det skulle ju vara sjukt om Sverige är det enda nordiska laget som inte gör det. Och då är liksom Färöarna ett av dem. Jag menar, det är ju hälften i tandläkare på deltid som lirar liksom. Precis. Typ, eller så är det ju. Ja, så är det ju förmodligen. Men vi får se som sagt. Det är ju ruggigt deppigt, men det ska bli en spännande. Ruggigt spännande andra halvlek här tycker jag. Men Sverige har för mycket på spel alltså. Andra halvlek, det kommer gå bra där. Ja. Men för er som inte har gått med då till andra halvlek, gör det. Vi har en QR-kod som ni kan scanna in och gå och vara med i andra halvlek då. Så kan ni utmana varandra, familj eller vänner, polare hemma eller oss här i studion. Och så har ni chans på alla rättpotten. Som sagt, får man 9 rätt och ensam vinnare, då är det över 12 000 kronor. Man kan ta hem i potten, annars så är det flest rätt som vinner. Och ja, tror att det är dags för någon att plocka hem den här alla rätt potten. Så gå in och var med. Det är bara att trycka i QR-koden som sagt och 50 spänn kostar det. Om man inte har problem med spelande och sånt, så tycker jag att man faktiskt ska vara med oss här. För det är kul. Vi gjorde den här halvleken ännu roligare. Det blev så intensivt. Jag blev nästan svettig. Jag blev lack att jag gick bort mig lite där. Ja, du började bra faktiskt. Första frågan stänger om 1,5 minut. Och jag är ju faktiskt inne på att båda målvakterna kommer röra bollen här i spelet. Då ska jag säga varför. Det kommer komma en lång boll. Slovenien kommer rensa. Jag tror också att, helt ärligt nu, jag tror att i början så finns det alltid pigga ben. Pigga ben betyder att man pressar högt. Eller hur? Och då kommer man rulla hem den till målvakt. Det kommer komma en lång boll. Är ni med mig i det? Jag fattar. Det krävs ju bara en räddning och sen en hemåt pass. Så det är väldigt små marginaler. Jag tror det är två hemåt passar vi får se på 5 minuter. Jag tror att de börjar andra halvlek precis som första halvlek. Där det blir lite målvakterna på nudda. Har ni touchat Tintins fråga där? Tror ni att Janne frivilligt kliver av om det som inte får hända händer ikväll? Känns Janne som en sån som själv skulle kasta in CV:t och säga nej, men det är bra tack, vi hörs. Dock kan jag tänka mig att det kanske är en sån där att han kommer få spark, men att de löser den, du avgår själv. Som de gjorde med Wenger, gemensamt beslut. Det ska se lite bättre. Förstår ni vad jag menar? Det kan ligga något i det. Men första frågan då, kommer båda målvakterna röra bollen i spelet? 15 sekunder kvar, ja. Men troligtvis kanske det inte blir så, men
Jag tror det. Kanske att det kan bli så. Lite pigga ben i början av halvleken här. Om man pressar upp och man passar bollen hemma två gånger. Men Har vi något internt bett här då? På den här halvleken. Vi måste kanske ha något. Ja. Kanske måste ha något. Vi måste ha det. Ja. Är det att den som kom... Den måste checka upp alla... Oh my god. Du måste trycka i dig alla gifflar om du torskar. Vilket kameran. Va? I kameran. Alltså. Nej, men vi kanske inte var i kameran. Men är du säker på att det är ett straff då? Nej, jag har diet också. Det är därför jag inte har snuddat dem där överhuvudtaget. Sabri går ju på diet, va? Eller det började idag. Kolla, han började äta redan nu. Ja, måste vara taktisk. Jo, vi har räknat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nio gifflar. Och det måste man äta under tilläggstiden, eller? Jag vill läsa någonting i alla fall. Ja, fy fan vad illa jag kommer må. Ja, den är sådär. Jag torskade ett sånt där bett när jag var i Grekland. Så var jag så på Aris Thessaloniki. Så hade de en liten lagfest. Och de kör ju såhär sjuka tävlingar. Och så, eller de kör en tävling som är så här. Vad är oddsen på att du gör det här? Och så får man liksom så här, säga någon siffra mellan 1-100. Mm. Och så ska de räkna ner 3, 2, 1. Och så ska ni säga, och säga en samma siffra som du tänker på. Mm. Om ni säger dem samtidigt, då måste du göra det straffet. Så det var ju de hade tagit fram en apple pie. Alltså den var orörd. Ja. Vad är oddsen? Jag bara, uff, jag kommer ju spy nu, vi ska ju ut sen och grejer. Ja, ja, ja. Jag var med 1-20. Han var okej. Okay. Tog 11. Mm. Han jäveln tog ju allvar, så jag fick ju sitta och äta hela... Men det var värre, folk fick ju snagga håret och grejer. Det var sjuka grejer, men det var en rolig lek. Men nu är det dags för andra halvlek. Och vill ni avslöja era svar redan nu? Absolut, jag tror nej. Du tror nej, Brian? Jag ändrade till ett ja. Du ändrade till det som jag också tog. Vi får se helt enkelt vad det blir. Vad tror chatten? Kommer båda målvakterna röra bollen i första 5 minuterna? Ja eller nej? Och här ser vi att det smattras upp frågor. 12 960 kronor är alla. Kan vi få ett ja här? Kan vi börja bra? Kan vi få en lång boll direkt till Olsen eller? Kliv ner till Olsen. Där kommer den. Och där kommer nicken. Och så nickar vi hem den. Aj, aj, aj. Ja... Vi är 45 minuter från succé eller fiasko. Kolla, han är lite rädd här. Skicka inte upp det nu. Ja, som sagt. Mm. Okej. Okay. Patrik Bergström. Jag tycker att han ska avgå oavsett. Ja, nej, det är många som tycker som du, Patrik. Att han borde avgå oavsett. Det är mycket stolthet också när man själv sitter där. Man blir lite fartblind när man sitter i förarstolen. Liksom. Janne tyckte ju själv att de här två segrarna på 10 som han drog upp var lite missvisande. För man hade vunnit båda matcherna innan. Mm. Men så att det beror på om man drar strecket. Det där gillar inte jag heller. Jag gillar ju lite tränare som ändå vågar typ kritisera lite efter sådana här... Och det är lite så här i Sverige också att så här, alltså, man borde ju kunna kritisera spelarna, du vet, när de inte slår Slovenien. Ja. Alltså det är så här, taktik eller inte, man ska ju ändå slå Slovenien i känslan. Men nu jobbar vi att båda lagens målvakt ska röra bollen. Jarrå. Och vad snyggt. Där har vi Oblak! Där har vi 2-1 också! Nej! Men det är så... Han gör... Det är två returer i rad. Men vad sa jag till er om Claesson? Det är inte hans match. Man måste ta ut den. Där hade Langa gjort mål. Svennis. Nej, Svennis, lägg av. Håkan Eriksson hade jag köpt. Svennis känns som det var länge sedan som han hade en taktiktavla uppe. Det känns mer som han solkräm och margaritas nu för tiden. Så ja, Olsen. Hej. Nej. Nu då, Olsen. Spela hem det. Så ja! Bra på Brian. Det såg ju exakt det här jag var inne på. En inspark och en hemåtpass. Vilken analys man har. Analytiken. Ja. Men det där kommer sätta er i en bra position. För det tror jag inte många hade. Jag tror de flesta hade det förutom du. Oj, det där är ju... Nej. Vänta. De har fortfarande... Han släpper den. Ja, det var inte ens frispark. Sjukt. Men vi kan i alla fall ta fråga 2 då.
som lyder: vilket lag slår flest insparkar? Är det Sverige eller Slovenien, eller slutar det oavgjort? Ja, vad tror ni här i kommande fem minuter, mellan minut 50 och 55? Man, här kan man ju... Här, alltså, här, det här är en fråga man skulle kunna vara lite kylig av att invänta svaret till. Om man ser liksom att... För det kan ju vara så att bollen är utanför spel. Mm. Och att någon slår en ska precis slå en inspark. Men ja, kan vi få fram klockan, frågar de. Mm. Men det är Hien igen som är ute och seglar lite. Ja, det är det. Alltså han har haft en total miss där när de kontrade och fick ett jättebra läge när det varit en dubbelräddning av Olsen. Han har haft en boll som har studsat upp på armen och nu liksom det där. Han är farligt ute. Men ja, men hur resonerar det här då kring fråga två? Nadju kan väl börja, som ligger lite... Ja, som ligger sist. Kikar du någonstans? Just nu är jag... Nej, just nu är... Du hade ju två rätt. Ser du här? Är det hörna? Mm-hmm. Är det hörna? Jag tittar bara på Axel Edvardsson nu för tiden. Jag tänker lite oavgjort just nu. Alltså 0-0, 1-1. 1-1 insparkar ju ganska saftigt. Så, why not? I så fall lutar det mer mot att det ska bli 0-0. Mm, men jag är nära Sverige också. För nu är här, får man ju vara med nu. Mm. För att den här... Det kan bli en dubbelhörna här, va? Och sen en skön inspark på det. Ja, men precis. Man vet ju aldrig. Eller kanske ett mål. Oj. Jag tror Slovenien. På den där. Oj, spelar händen då? 30 sek kvar. Mm. Sverige som sagt spelar som en första halvlek där. De sätter press. Oj. Och går den här ut i spark? Nej. Mm. Ja, jag har låst in mitt svar här i alla fall. Åh, oh, gud. Mm, telefon laggade där. Det stod två minuter fram, så jag bara softade. Men det var sekunder. Ah, ja. Mm. Vad tog ni? Jag tog faktiskt oavgjort. Mm, samma här, oavgjort också. Slovenien. Uff. Ja, det kan vara något. Men här tänker jag att... Här letar efter lilla avbrottet. Mm, Du vet, Slovenien kommer ju få någon liten skada här. Ligga lite ner här. Ja, de känner att de behöver en paus här från Sveriges press. Så de kommer ju absolut vilja att tiden ska gå. Så vi hoppas på ett litet break. Nu då? Ett fint så litet. Att tiden rullar över. Kom igen nu, Emil. Men en bra start faktiskt av andra halvlek av Sverige. Hoppa, där kom Sloveniens första in. Där kom Sloveniens inspark. Ja, men vadå, jag är oavgjort, så en till här. Åt andra hållet. Nu jobbar vi tid kvar. Nu jobbar vi med det. Det ska ske på det här sättet. Ja. Det liksom så här, hur bra läge som helst att slå in bollen, så har den ingen känsla alls. Hörrni, 18% batteri, tror ni jag överlever eller? Ja, men det kör på. Det är trist om man ska åka ut på andra frågan här igen. Va? Ja, det är tidigt alltså. Jag är ju nollad direkt. Jag var ju sugen på de här 12 960 spännen också. Verkligen, verkligen. Men ja, vi får jobba lilla Slovenien i sparken här. Exakt. Va? Det är väl Isak. Det kommer, du måste jobba nu, Nadji. Det är väldigt viktigt. Jobba Sverige kan inte få, blir det 2-0, då är det kört i insparken. Jobba nu. Nej, men det är sant. Han kommer skjuta upp. En till. Nej, jobba, ta det lugnt här. Forsberg. Ingenting. Han söker dem där lite för mycket. Men det är en bra press av Sverige. Ja. De har öppnat riktigt starkt här i andra halvlek. Ja, det är väl bara kontrollera du. Har ni 3 minuter kvar? Är det ju min lur helt? Ja, nej. Exakt. Okay. Stämmer. Exakt. Men, vi kan i alla fall ta fråga 3 av 9 då. Mm. Vilken av dessa två händelser inträffar först? Blir det en inkast eller blir det en hörna eller inget utav dem? Är alltså fråga 3 av 9. När Sverige sätter fart nu då, kan vi få 2-1 här då? Spelar den nu! Ah, synd. Bra tänkt. Men... Tiden går lite...
Tiden går verkligen. Det känns ju otroligt långt att de är inte ens över egen plan halva med bollen liksom. Ja, det tackar vi för, Patrik. Ja. Vi känner lite så också här. Det är därför vi är här. Man ska ju få en underhållning på två olika sätt. Fan. Exakt. Men kan Slovenien bara, kan de bara rensa bollen här? Jävla fin tröja då. Det är Liverpool-tröjan direkt som håller mig på nollan. Det ser ju. Det är dålig energi alltså. Oj. Då måste du tänka att det kloppar energi. Det är bara, ja, men hur ser du? Du måste ta gegenpress hela vägen. Trans. Jag platsar inte ens i truppen just nu. Alltså. Ja, men Maguire gör ju det. Så det, ja, det är... Nej, du jobbar inte i insparken. Vad ska jag göra? Bollen är på liksom nere i hörnflaggan. Jo, men du måste jobba. De måste få tag i den alltså inom 20-30 sekunder. Oj! Hörna. Nej, nu är det kört. Ja. Kort här också. Är det så? Oj, ett till för protest. Rött för protest. Ja, han var inte nöjd med den där. Stojanovic. Den där lilla flickan är fin, alltså, Foppa. Ja, men de har haft några sådana här tick-attack-grejer. Riktigt snyggt. Ja, som sagt. Tar vi och... snart stänger ju fråga tre. Mm. Vad inträffar först? Inkast eller hörna? Min ligger ju just nu på inkast, kan jag ju säga. Men får se, här håller mig. Det är en minut kvar. Nu då, se vad har vi något i luften? Har vi något i luften? En ny hörna. Mm. Dubbelhörna. Och jag trodde det var på 54 först. Då hade man ju... Kom igen nu då, Sverige. Ge oss två tidigt här. Så vi kan andas ut lite. Sverige är hungriga. Starta frist här. Nu är vi 30 kvar. Hur ser det ut? Blir det hörna? Exakt, det är det man kikar på. Har Kulusevski bytt kant eller? Eller bara hamnat? Den där är bra. Nej. Ja, två insparkar för Slovenien. Ja. Den är rätt avgjord. Ja. Fan, det går bra för dig nu, Brian. Du har ju bara... Hur många hade du första? Tre. Så det är, du är sju, behöver sju här för att kvittera Lusse. Det är ju det viktigaste. Familjen först, liksom. Ja, men det finns... Så att åtta rätt för att slå honom. Jag tog inkast nu. Nio för Spybar. Jag tog inkast nu. Ja, men den känns väl logiskt, eller? Kommer ju ske här på en gång. Ja, men det känns ju som något som kan ske. Vilket lag kastar för? Kolla, nu kommer slovenerna bara för det. En kvart för sent. Ja. Blir ju inspark här direkt. Där är inkastet, va? Ja, det är klart. Så är jag. Spräcker nollan. Vad skönt. Vi är fem spelare med alla rätt. Och Brian är ju en av dem. Mm. Är det fem spelare med alla rätt? Mm. Ja, det är bara... Och man förmodar att alla de fem har valt inkast här. Va? De sticker ju inte ut redan nu. Och här kommer ju dock Slovenien. Nej, ingen mål nu. Ingen skit nu. Bra. Tur att han gjorde sådär. Nu då, på kontringen då. På kontringen då. Det här är ju bra på Kulle. Ja då, lite fart. Bortre. Nej. Han är för mycket, det för choke? Han är för mycket vänsterfota. Bortre, han är... Fan, det tar för lång tid. Och vad är det för choke? Det där är inte likt han. Uff. Där då, nu då. Hörna. Nej. Han vill ha hans sen, eller? Vill han ha? Nej, det blir det inte där. Men inkastet är rätt. Ska vi se här. Ja, fortfarande fem spelare i topp. Bra jobbat, Brian. Du kan gå mot alla rätt. Okej då. Fråga fyra. Mm, det kommer vi in på snart. Vi ska kolla hörnan här först. Augustinsson som slår den. Men bra där. Bara vinna nästa. Ja, men det är ju så verkligen. Ja, men du bara får en känsla här. Nu då? Hej! Tröjdragningen, domaren. Det måste vara en hörna till. Ja, vilken press nu har Sverige, va? Dubbelhörna. Nu pressar vi på. Nu pressar Sverige på. Kan vi få in en boll då, va? 7-0. 7-0 är hörna. Det skulle borde ju stått 7-0. Jarra! Nej! Den ligger ju där. Vad är det där? Var det Joel? Han är... Ja, i alla fall. Fråga 4 av 9. Vilket lag kastar flest inkast? Är det Sverige, Slovenien eller
kastar de lika många. Oavgjort helt enkelt. Nu då! Nej! Jag rått! Vad gör du? Jag såg inte vad som hände. Hur missar han? Ja, det är offside. Nej, det här är kul att se. Det luktar 2-1 va? Bra, kom igen nu. Verkligen. Åh, det är offside. Men fint av Kulusevski alltså. Är det offside på inspelet där? Ja, på instickan till Kulu. Har du 2 minuter eller? Mm. Min lur har börjat fastna. Har du samma? Ja, det är klart. Alla har du bara 10%? Men det fastnade ju innan. Det var därför frågan jag blir. Ja, du borde ladda upp. Hur många procent har du? Jag har... Jag hade 20 nyss. Nu är jag 16. Det är snabbt. Det är ju så... Ja, i alla fall. Här har jag tagit att Sverige ska få flest inkast. Ja. Nej! Vänta. Det är ju en bit kvar på frågan. Är det? Det är 1,5 minut kvar här så vi kan se var, ja, var matchbilden går. Ja, uff. Jag trodde det var nu. Då tänkte jag så här. Kan ju bli oavgjort här. Mm. Det kan det ju faktiskt också bli, men... Nej, den spark, va? Ja. Eller han sprang som att det vore hörna. Vart är hörna? Mina batterier börjar ju också sina. Det är det som är jobbigt. Men vad heter de? Serbien har gjort mål 2-0 på Norge och... Det är så pass. Alexander Mitrovic. Där kom den. Ja, Mitrogol. Stekhet i Premier League. Ja. Vilken spelare. Ja, han är otrolig faktiskt. Tur att man har han i FPL-laget. Ja, man måste ju vara en av dem. Han och Giroud lär väl vara topp där i huvudspelet worldwide. Ja, hörna Slovenien. Bra jobbat. Okej, 30 sekunder kvar. Vilket lag kastar flest inkast? Sverige, Slovenien, oavgjort. Jag har valt mitt svar. Samma nu. Mm. Jag har också valt. Ja, men Claesson mot Elanga. Jag håller fast vid det jag sa strax innan paus där. Då har man väl se nu, eller? Ja, nu har Claesson haft två riktigt bra målchanser där på båda returerna. Yep. Det räcker nu. Kunde han inte slagit den hela vägen bort? Elanga är färsk, lite flärd, lite teknik. Den här matchen bör ju... Kan Sverige bara vinna den? Är det bara jag som tror på oavgjort? I matchen? På fråga. Flest inkast oavgjort, ja. Faktiskt, jag tog Sverige. Det var jag. Samma här. Ja, bra. Nu bryter vi linjerna. Nej! Det är så... Det känns som att Janne bara bytt fötter på Dejan och... Oj. Och bara skicka inkast nu liksom. Men vi har ju inte Ola Toivonen kvar i landslaget. Det är ingen där inne som som kan nicka. Marcus Berg. Ja. Och grabbarna. Jarro, smack. Ja, Olsson. Oh, Jarro, kom igen. Nej. Det är Claesson, jag sa ju det. Ja, det räcker. Det är inte hans match. Byt ut honom. Sånt här ser jag direkt. När man missar sånt där. Som man har missat hela första halvlek. Är det för passning? Man gör inte mål här. Det är för dåligt. Händer. Alltså han har missat 3 lägen. Ändå fint att Serbien... Alltså att Mitrovic tvålar dit Håland. Visar vem som är kung av PL. Ja. Du vet inte om Håland startar, men det är för att han har gjort. Snyggt. Oj, kom igen nu. Ja, Ludde. Dejan. Mm. Och där har vi första svenska inkastet. Ja, vad fint. Vackert. Men, trevligt. Men, slå bort den här då. Slå bort den. vad ni vill att se för byten där hemma? Jag håller fast där. Claesson, han har gjort sitt för mig nu. Det var innan den här sista målchansen också. In med Langa. Känns inte som vi har så där mycket mer spännande spelare på bänken heller. Men Gyökeres, är han bra på skallen där uppe? Eller? För vi brukar ju spela lite inlägg här. Då men det är ingen i boxen. Mm. Vad var det där? Oj, han släpper den alltså.
Så jag tar vara. Jag är Ludde. Vad har vi på inkasten? In med... Ja, i Ishak. Ja. Ja. Det var kul att se. Alltså, man ska ta någon som är riktigt bra i boxen, målskytt, för att Sverige kommer ha bollen. Ja, ja, ja. Det är ju känsla. Exakt, där kommer ju vara matchbilden nu. Oj. Kristoffer Olsson. Mm. Krilinho. Farligt. Nej, vi är snabba tillbaka. Ingen frispark. Snygg press. De får fördelen alltså. Snyggt. Vad? Kommer. Aj. Den. Ingen dumhet nu. Ja, men där försvarar vi. Hanna. Där försvarar vi bra. Ja, så nu har vi ju fråga 5 av 9. Och den är en sån här riktigt jobbig jävel. Hur många gånger korsar bollen mittlinjen? Så nu ska vi sitta och titta på tennis i 5 minuter. 0-4, 5-9, 10-14, 15 eller fler. Så jag kommer ihåg förra matchen, det var, jag fick en liknande fråga här. Och jag kommer ihåg att jag svarade typ 0-4. Eller alltså det första alternativet, det var helt Det var den typ ligger ju på någon av de två i mitten skulle jag ju säga själv. Men, eller någon av de två längre ner. Ja, jag är inne på 10-14 eller 15 eller fler. Men det är bara beroende på hur mycket, alltså hur många gånger Slovenien kan... Det räcker ju med att de bara tjongar bollen. Det är jo, det jag vet, så, men de ska få den och kunna tjonga den också. Nej, de... Nej, inte så mycket protester. 5-9, 10-14. Nej! Vad händer? Nej! Åh, herregud! Nej, men vad missar Karn? Där hade jag min chans att få oavgjort. Jag hade bytt ut Karlström mot Svanberg också för att få ännu en spelare som fyller på. Men vad missade Karl? Är det för att det är offside eller? Den här lilla passningen där är brutal. Oj, oj, oj. Men det där kan man inte missa. Det är nästan svårare att missa det där. Ja, för Sverige lever farligt. Ja, okej. Okay. Nej! Vet du vad jag gjorde? Autosvar. Jag glömde svara. Nej. Ja, men det är det som är det fantastiska med Sidekick, att missar man att svara på en fråga så får man ju då... det som majoriteten har svarat ja, på. Ja, men majoriteten kan ingenting här. Ja, så du åker aldrig ur. Jag skulle ta 15 eller fler, jag lovar. Nu fick jag 5-9. Mm, det tog jag också. Så deppigt. 10-14. 10-14. Hur kan man se... Det för... Nu har vi säkert missat. Nu har det kommit en, eller? Ja, vi får lita på... Vi är på en. De kära rättarna i kontrollrummet. Åh, vad deppigt. Vad fick du för autosvar, sa du? 5-9. Ja. Oh, ja, då får man jobba 5-9. Det är här. Håll den, kolla på onödigt. Det där var 3. Här kommer fjärde eller femte. Ja. Men det kommer ju vara, alltså 15 bollar kommer ju gå över. Ja, bra. Det kommer ske byten där. Nämen! Fan. Räknas det där? Måste jag varit. Det där räknas ju inte. Nej, det räknas inte. Bollen måste ju vara i spel såklart. Men nästa fråga är ju vilket lag genomför flest byten. Så att du var ju inne där på att det står två svenska spelare. Åh, herregud. Ja, vad fint. Vad är det på nu? Hur många är uppe? Ja, det är det. 7-8 är ni uppe i. Garanterat. Då vill man ha mål här. Ja. Hörna, byten. Alltså, ja, hörna och byten. Gärna någon som binder fast sig i stolpen med någon aktivisttröja. Åh, herregud. Vi behöver allt. De väntar med byten alltså. Men det är bra. Och vad tog du, sa du? 5-9. Jag undrar hur många det har varit. Jag var så nära på att ta 10-14. Åh. Så, ja. Igen. Bra, viktigt. Han de vill inte göra bytena, det är bra. Gör inte bytena. Om det är någon som har koll på antalet på den här frågan, skriv i chatten för att vi kan ju inte se det något. Nej. Vi tappar räkningen. 7 stycken. 7 stycken så länge. Numbus, förlåt. Du är en hjälte. Sju, är det 7 nu?
Sitter du och antecknar det här? Bra, eller? bra här. Bra Foppa. Hej. Ja då. Hej. Nej, nu rensar de bara. Blocka. Inte över. Ah, 8. Det är bara en kvar, den kommer gå över nu. Då blir det 9. Ja, men då får de inte spela tillbaks den. Ja, men det är kört alltså. Så ja. Man vill inte ha insticket nu på mittfältaren och sen liksom. Nej. Där har vi den. Bra! 9:an. Och nu måste du ner till hörna igen. Ja. Ingen rensning nu bara. Ner till hörna. Just en hörna. Hörna, sa jag. Nej! Vin. Såja! Det är 2 minuter kvar. Inte över. Bra, håll i det. Ut på kanten. Chippa på kanten. Varför är det så dåligt? Alltså, vi skiter i matchen. Vi sitter bara och jobbar in där. Ludvig. Ja, men här kommer vi spela hem. Nej! Den är alltså 1,5 meter över linjen. Men är det 10 nu ens? Ja. 11. Jag litar ju på numbers. Jag kan ju torska den här också. 12. Oh. Nu. Håll i bollen. Ingen långboll. Håll i bollen. Ja. Yes, skada. Okej, vilket lag genomför flest byten? Nu kommer Elanga. Mellan 70:e. Mm. Vad är matchklockan på nu? Det måste ju vara väldigt nära här. Alltså. Där kunde han ju. Alltså att han missade den där. Det är Svanberg och det är Elanga. Och det är Claesson och Quaison ut, va? Mm. Nej, det är Gyökeres. Hur många blev det nu då? Hur många gånger blev det? Ja, men det är, den frågan är vi inte inne på än. Så. Nej, den håller på att granskas just nu. Ja, men det är inga fem till nio. Nej. Har du fortfarande alla rätt, Brian? Nej, tyvärr. Just på den med oavgjort på inkast torskar jag på. Ja. Men jag svarade 10 till 14. Nu då? Nej! Oh! Shit, det var ju inte till honom. Mm. Ja, men jag tror den landar någonstans mellan 14. 15 eller fler var alltså rätt svar. Jag sa det var det jag skulle välja. Ja. Nej. Och då hade jag haft 4 av 5. Då hade jag varit uppe i topp. Irriterande. Många om och men och... Vad tog ni här då? Jag har tagit Slovenien. Jag har tagit oavgjort. Slovenien. Såg du inte att han gjorde... De filmade, de zoomade in en kille som stod så här. Nej, han, exakt han stod och stretchade när Sverige bytte. Då ändrar man till oavgjort till Slovenien. Här är man så fin. Va? Det är den här jävla Liverpool-tröjan alltså. Här tror jag inte är många som har rätt på... Jag tänkte bara att alltså Slovenien är ju så mycket under press och vill bara att spelet ska saktas ner och utnyttja tiden. Liksom. Jag gick faktiskt på att de zoomade in den där killen som stretchade. Det är det jag menar. Man måste vara lite observant också. Zooma in killen för att stretcha. Ja, den är sjuk. Det är bra observerat, Sabrias. Men det var den jag trodde du såg. Men du vet, där tänkte jag ska inte säga något här. Så ja. Kom igen då, kulan. Kan vi få ett svensk mål? Men häng med då. Bravo. Hej, frispark. Det där är frispark, domaren. Snyggt. Med högen. Och in i straffområdet. Nej, du är så för vänster fot. Ja, varför vill han inte slå in den med högen direkt där? Han är för vänster fot. Det ska vara med fel fot där. Han touchar lite benskyddet. Ja, det var... Så är det. Ja. Nu får vi jobba in ett svenskt mål. Ja. Ja, 19 minuter då för Janne att vända på det här. Men han har gjort sitt drag i alla fall. Det bitarna tycker jag är bra. Det tycker jag. Ja, det här var helt okej. Det är väl... Han måste vinna bollarna där, exakt. Det här tycker är att han kan göra ett byte. Oj, han kommer inte från offside. Det är bara att spela. Järna. Gå, skjut med högen.
Hej! Nej, han vill in på vänsterfoten igen. Alltså. Första vilken touchen. Brytning alltså! Hej, Hans! Oh, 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 oh. Där hade vi flyt, gubbar. Att han inte fick någon träff på... Men vi kan gå in på fråga 7 av 9 då. Fan, man glömmer bort frågorna lite ibland när man jagar det här. Men hur många hörnor slås det? 0, 1, 2 eller fler? Hur många hörnor slås det mellan minut 75 till 80? Mm. 0, 1, 2 eller fler? Jag tror inte fortfarande att Slovenien inte har haft någon hörna än. Utan det är bara Sverige som har haft det. Mm. Det står ju 7, 8, 0 i hörnen och sånt där. Mm. Så ja, är det någon som ska få den så är det väl Sverige. Men matchbilden pekar ju lite på att det är Sverige som har mycket boll här, vilket är bra. Sådär, ja. Ah, dålig pass. Men ja, det är i alla fall fråga 7 av 9. I förarsätet just nu är ju 4 rätt. Jag har 3. Så jag har ju näst flest av alla. Mm. Men vad tänker ni här då, gubbar? Jag vet inte. Grejen är att vi har haft ganska många dubbelhörnor. Ja, också. Exakt. Så när vi har fått en hörna så har vi fått en till. Så det är 0 eller 1? Men jag tror att jag tar 1 bara för att jag vill jobba in lite Sverige-anfall här. Alltså. Ja, det här känns ju... Det här bjuder man på för tidigt. Ingen mål. Det är Kerstin igen. Räddning. Men alltså de här ytorna kommer för tidigt. Alltså slutforceringen så kan de få det här. Gör de 2-1 nu, det är dunderkört. Mm. Men vi har ju inte bytt formation, det är bara att vi är väldigt offensivt lagda just nu. Oh. Men det är en fin räddning av Olsen. Alltså, han är krysset. Keeper. Men frågan är om hur lång tid det här kommer ta då? Kommer de hinna slå den här hörnan? Ja, det gör de. Mm. Ja, det gör de. Jag väljer in mitt svar. Nej, det är sista kvarten. Det är allt eller inget nu för Sverige. Så det... Mm. Och bytesfrågan failar jag på också. Mm. Nice. Det går ju jättebra här i mitt fina Liverpool-kit. Är det rättat att det är Slovenien som har gjort flest byten? Det måste det väl vara? Håller på att granskas. Ja, det är granskas. Men vi vet ju det vad vi har sett, va? Ja. 4-1. Ja, vi åker ner en division om det blir lika. Exakt. Två spelare med flest. Det stämmer bra, Beng. Brutal. Vad valde ni här då? Jag gick på en hörna. Ja, samma. 2 eller fler? Ja, du vet, när man tar en och hör att Nadja har tagit en, då vet man att det inte blir. Har du 4, Brian? Mm. Eller jag tog Slovenien, så att ja. Det var rätt. Och vad man vet att det här inte kommer gå in nu, bara för att, vad heter det? För att Nadja har spelat det. Tog du också en? Vad sa du? Tog Nadja också en? Jag tog också en, ja. Han är lite sen där ändå, alltså. Ja. Det här var ju ingen höjdare, alltså. Landslaget 2022. Det var länge sedan man har sett ett så här dåligt år hela året. Mm. Man har varit lite bortskämd med liksom Zlatan och sen de här post-Zlatan. Eran var ju lite spännande också när det var liksom nya Sverige med Kulusevski, Isak, och det var... Men är det inte lite konstigt att så här, att vi inte ändrar formation i ett sånt här läge när vi måste liksom, vi har ingenting att förlora, vi måste liksom gå för det. Och du så här, spela med 2 forwards, tryck ut Kulusevski på kanten, alltså liksom så här, ja, men absolut. Fattar du? Nu spelar vi spelar ju exakt samma. Det är det här med Jannes taktiska grej. Viktigt med den defensiva balansen liksom. Det är envist. Det är 4-4-2 eller inget liksom. Oj. Men vad gör Olsson då? Oj. Vad gör han? Hörna nu.
Det såg ut som att han typ trodde att det var frispark. Jobbar vi in hörnan i alla fall då. Första hörnan i matchen. Oj. Nej. Ja, det var inte ens en hörna. Det är noll här. Just det, vi jobbar hörnor. Ja, vi jobbar hörnor, men det är 2,5 kvar. Nej, det är långa visa. Fel håll. Ja, men alltså, såhär, du är så dålig är så nu, Olsson. My god. Alltså, Olsson, det är som att han alltid går ner sig när han får ett gult kort. Men då kan han inte ens passa längre. Ah, det där var smart tänkt, men... Oh, det här är så deppigt just nu. Ja, ah, nu blir han utbytt. Nu kommer Svanberg. Ja. Inte mer än rätt. Han är ute, gå in. Kom igen nu, Svanberg, för fan alltså. Inga hörnor, va? Inga hörnor. Deppigt värre. No corners än så länge. Oh. Frustrerande. Det var många som ville säga Olsson blev utbytt, säger jag. Ja, verkligen. Men... Nu måste vi liksom ha bollen här lite på offensivplan alla. Kom igen nu. Mm. Vad händer med långbollen där? Exakt. Supermärk. Man saknar Berg och Toivonen. Man trodde aldrig att man skulle säga det, eller hur? Men det är ju den feelingen man får just nu. Toivonen chippade ändå över Neuer när han var raklång liksom. Vi har inga sådana target. Jag saknar Sebastian Larsson. Alltså, Ola Toivonen i Toulouse är ju bättre än det vad jag ser just nu liksom. Ja, men Viktor Gyökeres, han är ju inte mycket bättre än Toivonen, för fan. Ja, men Toivonen, Toivonen pallar ju ändå 20 minuter på gräs. Men vi kan gå in på fråga 8 av 9. Vilket lag gör mål minut 80-85? Sverige, Slovenien, båda eller inget? Är det nu vi ska få in bollen? Det tror jag faktiskt inte, men... Ja, Andreas, jag tycker också att... Alltså, släng in Ishak här sista 10 minuterna, för att vi måste göra mål. Och det är ju en målskytte där. Han har ju näsa för golasso, om man säger så. Men ingen hörna. Tog du också Sverige? Ja, men jag tar Sverige. Jag känner att jag har inget att spela för. Jag ligger i bottom sist. Så att kan vi i alla fall åtminstone jobba in ett Sverige-mål. Snabbhörna då? Nej. Där har vi den. Vinn andra bollarna då! Ja då. Bra. Kom igen nu. Inget lag i mål, va? Nej, jag tog inget lag i mål. Men bra, etablera lite. Bra. Allsvenskans skytteligaledare. Jeremejeff. Det hade varit intressant. Hur gammal är Jeremejeff? Nej, det är inte så gammal. Inte så gammal. Men... Då går de på samma boll. Trotsamt. Mm. 28 år. Ja, men lite äldre än vad jag trodde. Jeremejeff, ja. Kan de trycka in Foppa i banan och trycka... Ja, men herregud. Han är lite facit i alla fall. Liksom. Det... Tryck ut Elanga till vänster. Med. Upp med Isak nu. Han hade ju några fina nickmål. Det där är inte ens frispark. Kom igen nu. Nadji, du tog Sverige, va? Ja, jag tog Sverige. Jag tror på en nickmål nu. Bort för stolpen. Lindelöf, eller? Tillbaka in i straffområdet. Har vi ens några nickstarka spelare? Kom igen nu. Kan skjuta här? Kom igen nu, Ludde. Då blir man ju vansinnig. Kom igen nu, Ludde. Bra boll. Där har vi den. Schmack. Okej. Okay. Alltså, ja. Nej. Inget... Det är min take på det. Att... Ta ut Joel Andersson. Ja. Och in med Ishak. Ja, absolut. Ta ut en back in med en forward. För att Joel, han är inte med. Han tar inga fasta. Han är inte med i straffområdet. Han är en oviktig spelare just nu. Ja, absolut. Ta bara ut den där och sätt in en forward. Och så trycker du ut Elanga på vänsterkanten. Och in med Foppa någonstans i mitten och röra sig. Oj. Varför går du åt det hållet för? Det är hur mycket yta som helst. Ja.
Kom igen nu. Framåt! Det är som framåt, att man ska kladda så jävla mycket på bollen hela tiden. Tack. Gör din gubbe. Du kladda tack. På gör din gubbe. Oh. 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 Du tror det är Robertson du ska driva. Ja, nu börjar frustrationen komma lite. Nu måste man bua på fjärs. Kom igen då. Nu då. Jarra. Jarra. Men, alltså så här, jag spelar enklare. Det är för plottrigt. Händer något mål så är det väl efter 90:e, va? Övertid. Ja, det är så det känns. Det är det här med det. Nej. Han bara driver med bollen. Ingen att passa! Alltså, kom igen. Det här är så jävla deppigt. Men vi kan ta sista frågan då. När vi är inne på dessa. Fråga 9 av 9. Vilken av dessa tre händelser inträffar sist? Inspark, inkast, hörna eller ingen. Vad händer sist i denna match av dessa grejer? Ja. Kan vi... Vad händer nu då? Vi gör något byte då, Ura, Janne. Din fege. Varför har vi 4 backar på planen? Du chansade verkligen bara med Sverige där. Alltså det var bara... Jag är 2 rätt liksom. Så jag kände att jag måste ta något som... Gå, du kan fortfarande gå. Här kommer man tror. Oh. Och sen så är det kul för matchen. Jag vill ju såklart att Sverige ska vinna. Kolla, bara för att jag sa så. Oh. Ja, den här kanten ska inte ha bollen. Så, och så tillbaks. Tack. En till. Men bra, och ta med den nu. Vad är det för passning? Det sitter ju på knät. Han är inte dålig, men han behövs inte nu. Exakt, han behövs inte nu. Spela 3 backlinjer och här ska Elanga hela tiden få bollen. Inte Augustinsson. Gå då, Lindelöf. Jävige. Klacka inte. Nej. Där måste man förstå att det där har aldrig gått. Håll i bollen där istället. Bra. Jarra. Kom igen nu. En till. Få touch. Snyggt. Varför vill han gå jag med högdomen? Jag passar närmare och närmare. Oh. Vad har jag valt på sista? Tiden ute. Aj. 100% MacMaggan. Alltså Ludde och Vigge på vänsterkanten. Det måste ju gå och ha någon lite mer flair lite högre upp där. Alltså. Och jag håller med, Joel är ju helt överflöd i det här slutskedet av matchen. Vi måste ju kunna spela med 3 backslinjer. Alltså. Mm. Ja, upp med alla nu. Han får sluta ligga sådär. Var han blivit skjuten, eller? Klassiskt. Måste införas... Haltar ut, rushar in. Måste införas hockeyregler snart. Alltså. Det är för varenda match... Maskning. Ja. Kom igen nu, Ludde. Leverera. Han lär sig av Luka Ding, eller? Oh. Nej. Och så vinner vi Foppa. Oh. Trist. Jag valde hörna i alla fall på sista frågan. Ja, det är så sent det här bytet liksom. Det är... Vem kom in? Nej, det kommer komma nu, men det är 4 minuter kvar plus strötid liksom. Hallå, vad valde ni? Sista frågan. Hörna. Vem är det här? Jarra. Det är ingen att spela till. Nej, det är för få. Vart är alla? Kolla liksom. Det är en yta liksom som... Skylten gör ju mer jobb. Kom igen nu, Ishak! Så livsfarlig ut. Ja, wow, Mr. Södertälje. Ja. Direkt från krukan. Det var ändå mäktigt. Han stod ändå med en assyriska tröja som moderklubb. Då vet alla vad som gäller. Oj. Ja. Vad har vi i topp av... Sabri, har du välja något nu? Ja, jag tog inspark. Jag tänker att det kommer något. En ensam vinnare just nu, alltså på 6 rätt, som får 1678 kronor. Är det så? Mm.
Och alla rätt potten flyttas över till nästa match också. Helt ärligt nu, om man är spelare i Sverige, fan, ta bara en avblåsning här så att Ishak kommer in. På ja. Riktigt. Det är nästan som man vill höra ljudet på Friends efter det här. Alltså. Ja, han kommer kunna nicka hem den. Ja, jag vet inte varför man sitter så länge på en forward när det har sett ut så här i 45 minuter. Jag förstår inte. Man måste ju kunna ge 20 minuter, en kvart liksom. Speciellt när det är... Oh, nej, vad är det? Vad tröttsamt. Men han är ju trött. Och... Det är sådär när man inte får någon speltid i sitt klubblag. Vad tar du ut då? Foppa nu eller? Kolla. Är det klart eller? Nej. Isak. Hien. Ja, en lång snubbe tar vi ut. Ja, typ den enda som har gjort lite nickmål i Allsvenskan också, eller hur? Det är jätteotroligt. Elanga till vänster. Riktigt. Alltså, så här, no offense, liksom, Joel Andersson, vad har han bidragit med i den här matchen? Det enda jag sett han göra, det är att hämta bollen och kasta in kast. Hien, jag tänker så här, lyfta upp hans sista två minuterna, liksom, som någon jävla liksom, anfallare som man bara kan få långt exakt. På. Klassiska, liksom. Men, Får se Joel, vad han bidrar med. Har han ett inlägg ens, liksom? Hien är ju gammal striker. Jag unnar Ishak det här. Jag bara låt han komma in och göra ett mål. Kom igen Joel. Kolla de där passningarna alltså. Jag skulle klara det. De ligger ju lågt sådär. Men fan. Nu då? Elanga? Nu då? Här vill han ha bollen. Gör din gubbe. Ja. Bra. Bra. Bra Anthony. Kasta snabbt. Snabbt då. Kom dit. Lugn. Förväntan så länge. Kör nu. Kör nu Sverige. Ja, kom igen nu gubbar. Gör ett mål nu för fan. Tror man bravo. Kan trolla fram en 4 minuter i tilläggstid eller? Är det för mycket begärt för andra halvlek? Men varför tar du skottet därifrån? Ser du kul? Vem var det? Ja, men vad snälla. Vad tror du själv? Det är ett hårt inlägg. Nej men det är inte rätt. Chippa bara in den där. Jobba på andra bollar. Jag är trött. Ja, han har ju slarvat där bak. Men man vill ett sigan liksom. Jo, det är upp. Men nu är det en annan grej. Upp där. Där. Har man Hien där uppe där när Kulusevski ska svinga. Det bara chippa den på han. Han är stark där. Viktigt. Slå den. Jaha, jag tror de var fri. Alltså, ja, inspark är ju det sista som har hänt just nu. Ifall någon av oss har... Ja, men det är ju. Men jag är ju vass. Du tog hörna va? 5-6-1. Hey, 4 minuter av det. 4 minuter, det är jag kollade på dokumentären på Netflix om Fatih Terim. Han jobbade alltid att en minut är jättelångt i fotboll. Och så Turkiet gjorde typ 3 övertidsmål där i ett EM. Så det är bara jobba, det är långt kvar. Det är långt kvar, det är inte slut förrän domarna har blåst. Kom igen nu då. Det är 4 minuter alltså. Trysch in bollen, hitta den. Det där är bättre. Det är mycket snö. Oblak ligga där. I klassiska 3 Diego Simeone minuter. Kom igen. Vi har 3 minuter. Ska vi... Jag säger det lite för mycket snö. Jag säger det on air, on record. För mig är Janne out alltså. Det räcker nu. Det var inte ens bra fotboll. Ja, men fan, slå inte hakan i bordet när du säger det där, Nadji. Nej. Det är väl nog ganska många som skriker på det. Ja. Nej, men det... Nu har vi det officiellt i en Liverpool-tröja. Nadja har sagt det. Nadja med en hot take. Klopp in. Inte jättehot. Exakt. Hot take. Man nästan brändes när man sa det. Okay, frågan är om jag kan... Jag gav han ändå liksom the benefit of the doubt innan matchen. Men, med den offensiva startelvan. Ja, men jag kände okej, 4 offensiva spelare. Det kanske blir ett 4-2-4 istället för ett 4-4-2, hey! Men det var bara... Ja, blåägd och lurad. Det var tur att man var i studion med er och inte på Friends i alla fall. Då hade jag velat ha pengarna tillbaks. Alltså jag hade stannat kvar och buat om jag var där. Nu då? Ge en alternativ, gubbar. Järro. Hörna, sista. Viktigt. Ja, men det är lite... Det blir... Nej, det är inspark. Det är inspark.
Va? Är det inspark? Va? Då är det över. Ja, då är det över. Det är över om det blev inspark här. Åh, herregud. Åh, herregud. Ja, tråkigt, Sverige. Nations League C-grupp har vi alltså hamnat i. Mm. Herregud, ser jag bara. Kommer Zlatan tillbaka till det, tror du? Ja, nu är det ingen med landslagsfotboll förrän i vår, va? Så att han lär hinna tillbaka från korsbandsskadan. Han kommer inte spela en minut. Alltså. Men vi får en sista chans. Vi får en sista chans. Ja, det här ville man ju slå det på hien. Break, alltså. Kanske vinner lite match. Hey, det där är frispark, Toma. Frispark, Toma. Frispark! Alltså, spelar han inte i Italien, den där gubben? Lettland. Nej, så var det inkast. Eller var det med? Ja, det var med. Åh, tråkigt. Men Vigge, vad är det där för lyftning? Men gå på! Offside. Ja, det är... Men hej, gubben, upp med flaggan. Det var ju 5 meter offside. Det är helt sjukt. Han säger fortsätter spela. Då ska du lägga till en minut på grund av det där. Ja, lite urgency nu. Och så vinner vi första. Jarro. Nej. Det är ingen som tror på det. Ja. Nej. Det är underkört. Ja. Ja, sämre är ju svårt att bli, alltså. Det är fan 11. Två vinster på 11 nu, alltså. Han blåser, va? Nej. Oh, de måste här, lägga till någonting här. Det här är så deppigt. Ja, det blir en inspark. Det har svängt ordentligt, alltså. Det blir tango. En inspark. Vart är inspark? Nej, den har aldrig slås. Jo, han slog det, men så blåste han. Ja, Janne skakar på huvudet. Men du har ju mycket att bidra i det här också. Så du kan ju vara hur lack du vill. Janne. Han slog den och sen blåste han. Det är jättebra, för då kanske jag kommer etta här. Är det så? Mm. Jag hade näst flest rätt inför sista frågan. Oh. Och då hade jag inspark. Det är 1-6 ändå. Om inte ettan är... Ja, men jag inte har du några p-bättre? Gibraltar, Cypern och Malta. Det är ju det man möter. Det är där vi bygger självförtroende, gubbar. Det är där vi gör mål. Det är bra semesterort. Förstår du? Slovenerna, de vill byta tröja med Kulusevski. Förstår du liksom? Det är den här nivån vi har mött. Ja. Och kan inte vinna. Det är ju sådana spelare vi förväntar oss att kliva fram här. Jag åker gärna till Gibraltar, Cypern och Malta på lite solsemester. Och... Samma. Malta. Eller, Malta är ja, Cypern också är nice. Det är en Abba och boysen liksom. Nej, vad tråkigt, grabbar. Ja, men det var roligt att spela psychic. Ja. Man hade ju stor inlevelse i matchen. Det var i alla fall kul. Och några av oss i studion höjde sig i alla fall. Eller hur, Brian? Absolut. Det kan man i alla fall säga. Hur blev det med sista frågan nu då? Den håller på att granskas fortfarande, men... Jag tror inte du fick den, alltså. Jo, men han blåste av. Han hade ju spelat igång den. Är du säker på att den slogs? Ja, men den var ju på ytterbacken. Brian, visst var bollen vid ytterbacken? När han blåste av. Ja, men då hade han redan blåst, tror jag. Men jag, som sagt, jag tror inte på det. Ja, men det är inspark som är rätt här, det vet vi. Utsamma, det är bara att äta upp dem. Ja. Har du börjat det här käka? Ja, i alla fall. Vi ska inte bli långdragiga här, men... bara trist det här. Det är trist för svenska landslaget och... Ja, Jannica. Är det en avskedsapplåd här? Tack för mina år. Det kanske det är. Alltså, det här är så deppigt. Estland, Lettland, Armenien, Rumänien, Luxemburg, Kosovo, Cypern, Azerbaijan, Slovakien, Bulgarien och Nordmakedonien. Känns ändå som något vi kommer komma trea i. Herregud, man får ju sämre ranking och vi får ju tuffare grupp och får gå till slutspel och så vidare. Tack Theodor för det, men det är riktigt deppigt. Ja. Men vi får tacka alla som var med i chatten med oss och kollade. Och vi får också tacka Brian och Nagy, eller jag får göra det, för att ni var här.
Och det var kul att göra sidekick, men ska vi lyssna på vad Kulusevski säger, så hörs och ses vi. Tack för idag. Ciao.